Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och Statoil. Gamla kära tuffa, tuffa loket. Du har alltid varit vår idol. Gamla kära tuffa, tuffa loket. Bingolotto har du gått i mål. Gamla kära tuffa, tuffa loket. Du har alltid varit vår idol. Varje gång jag ser dig om i världen, ser jag överallt. Bertil 5 och Gustav 54 inställelses ut i tusen hals. Ja! Gamla kära tuffa, tuffa loket. Bingolotto har du gått i mål. Gamla kära tuffa, tuffa loket. Du har alltid varit vår idol. Åh ja, du har alltid varit vår idol. Tackar så mycket. Det var en våldsam uppvaktning så här i julöppesittaren. Ja, inte julöppesittaren utan julfinalen. Tack så mycket. Dansbandslandslaget hälsar er mycket välkomna till den här julfinalen. Men låt mig säga först här nu så att ni inte spelar på fel brickor. Vi ska ju ha en bingo på tisdag också, då det är uppesittarkväll. Så ni inte har köpt nu brickor och sitter och spelar på de röda uppesittarkvällbrickor. Utan det ska alltså stå julfinal på dem ni har idag. Och vi har sålt brickor för 130 miljoner kronor. Och 100 utav dem ska vi låta ut i vinster. Så nu var det väl 1000 om inte alla skulle vinna något i alla fall idag. Välkomna till den här julfinalen. Bingolottos näst sista sändning. Här har vi några som redan har vunnit. De vann förra veckan. Här har vi först Eilif Nilsson ifrån Skattkärr som vann en Opel Vectra. Gratulerar. Sen har vi Stig Ingvarsson från Zinkgruvans idrottsförening. Det var tydligen idrottsföreningen som vann den. Grattis, grattis. Helena Lundgren från Jörn, grattis till den fina bilen också, Opel Vectra, liksom Åke Brandt, Surahammar som är istället för morsan Märta som egentligen var vinnaren. Sen har vi en som i Lyckopyramiden fick en Opel Trigia, Ulf Jordahl från Brunflo. Och sen går vi till Färgfemman. Här har vi Floresh Hani från Västra Frölunda. Hon vann en Opel Tigra, hon vann också kläder 20 000. Hon vann TV för 5 000 och mat 5 000, grattis. Och sen har vi Herman Danielsson från Avesta, också i Färgfemman Opel Vectra kombi och kläder 10 000 och reser 35 000 kronor. Gratulerar, gratulerar. Och vi ska ju låta ut hur mycket extra grejer som helst då, med tanke på att de nu har redan fått sina bilar, så redan nu börjar vi med extra bilarna. Titta på första sidan, det handlar om 12 stycken Opel Corsor vi ska låta ut. Tredörrars magmaröda, Atlantro eller äppelgröna eller vita. Och de är värda 99 900 kronor inklusive extra utrustning. Här kommer en slutsiffra i serien. Ni ska ha en serie som slutar på 4. Alla som har det har chans att vinna en bil så är på direkten. Tillsammans med lottnumret 53 000 60, just det ja. Har du en serie som slutar på 4 tillsammans med 53 000 60 har du redan nu vunnit en bil, en Opel Corsa. Vi gratulerar till det. Och sen har vi några stycken som sitter där borta som ska vinna lite större pengar idag. Vi har först då Thomas Andersson från Varberg med sin fru Britt-Marie och lilla dottern Agnes som är 3 år. Och hon har en idol här i livet, sa hon. Loket i Bingolotto. Nu har hon fått en Bingolotto också där tillsammans med mamma och pappa. Välkomna, och det kan bli 1,9 miljoner. Flyttar vi ett steg till så har vi Mikael Tyberg från Kil i Värmland med sin sambo Kristina Olsson och sonen Fredrik som är 7 år som har fått en bingobärare där också. De kan alltså vinna på trippelchansen hur mycket som helst. Det kommer så småningom alltså. Välkomna! Men redan nu ska vi också låta ut de första 100 000 kronors vinsterna. Här kommer de 12 första som vinner 100 000 kronor. Ni ska ha en serie som slutar på 2. En 2 tillsammans med lottnumret
22 255. Alla som har en serie som slutar med en tvåa tillsammans med det numret har vunnit 100 000 kronor. Det kommer ju massor av sådana vinster och småningom. Vi tänkte inleda lite lätt sådär så att ni känner att alla liksom redan från början kan vinna mycket. Och här sitter tre som kan vinna en del. Gästerna i soffan. Välkomna. Först sitter Stina Brasch från Nyköping. Tack. Mycket välkommen. Allt är bra? Ja, då, ja. Hur var vädret i Nyköping? Ja, det var lite gråkallt. Det var det ju, ungefär som helst. Ja. Men bussen kom inte att hämta oss, vi fick ta taxi. Bussen kom inte att hämta dem, fick ta taxi. Mm. Jaha. Men till Katrineholm. Till Katrineholm. Ja. Vad kostade en taxiresa från Nyköping till Katrineholm? Vet inte, då ordnar järnvägen. Alltså, då ordnar järnvägen. Då är det inget att köta. Nej. Visa nu ditt bästa smil. Du kan faktiskt vinna en bil. Men då måste du hitta lådan med stegen och välja rätt hela vägen. Tomtemor och tomtefar. Varsågod, välkommen. Tackar, tack. Och sen har vi Per Seilon från Kjellmo. Ja. Hejsan Per. Hej. Kjellmo ligger? Ja, ligger norr om Motala. Motala, ja. I Östergötland. Ja. Det är en lagom stor plats, va? Ja, 1000 personer ungefär. Ja, ja. Nu är vi alla avundsjuka i Kjellmo på dig. De känner igen mig allihop. Det gör de, va? Ja. Nu du Per, är du där? Hoppas du på loket är i mera svär. Ja, har du. Om du rätt lucka tar till Solvalla vi far. Gulli, Yvonne, Raimo, Annika, Christer, Laila, Ulf, Pia och Peter. Välkommen. Tack. Lycka till. Lycka till. Och sen har vi långt uppifrån Luleå, Runa Söderberg. Välkommen. Tackar. Hur kallt var det i Luleå idag då? 3-4 grader bara. 3-4 grader? Ja. Vet de om hemma i Luleå att du sitter där? Många vet. Många, ja. Men egentligen är du inte därifrån, för vi fick ett telegram. Hälsa henne från alla, eller Ålandsvänner. Nej, jaha. Ja. Ska du vinka mot kameran till alla olänningar också där nu? Så känner, där har vi en kamera. Titta på den, ska du se. Ja, sådär. Nu känner de igen dig, ser du. Med hjälp av Loket och fru Fortuna får vi ikväll på tv se Runa. Om någon tur du ännu ej har kvar. Om någon tur du ännu ej har kvar. Vi hoppas att allt i stegen du tar. Om någon tur du ännu ej har kvar. Om någon tur du har kvar. Hoppas i stegen allt du tar. Men det står ännu ej. Britt och Stig. Varsågod, det finns en del sådana till. Välkomna, lycka till med era fina lådor som kommer så småningom. Vi ska nu ta och lotta ut de första 5000 kronors vinsterna också. Det kommer ju många sådana. Nu börjar det inte spela ingen roll vad ni har för slutnummer i serien. Bara ni har en serie, det har ju alla. Och ni ska ha lottnumret det här. Alla som har lottnumret 52 833 har vunnit 5000 kronor. Gratulerar. Det kommer massor av sådana, det känner ni till. För idag är det den stora festkvällen med massor av extra vinster. Det blir det på uppesittarkvällen också, men lite annorlunda blir det ju då. Men vi spelar alltså både idag, uppesittarkvällen, kolla att ni har lotter för den 20:e nu. Och inte sitter med 23:e där hemma, för det blir galet. Dansbandslandslaget, ja, det är ett gäng från, jag tror att 9 olika orkestrar gått ihop. De spelar mycket fotboll också för behjärtansvärt ändamål. Vi ska återkomma till det sedan. Och här är deras signaturmelodi. Fotbollen, den är bäst. Musiken, den är helt, det bästa
Tackar så mycket. Fotbollen är bäst och det är väl många som tycker precis som dansbandslandslaget. Det kommer många fina låtar så småningom. Nu gäller det bonuschansen, för nu ska ni alltså ha skickat in 13, 14, 15, 16. Minst en av varje ska ligga i kuverten här. Och nu ska vi dra första vinsten som är en jorden runtresa värd 60 000. Jag drar och Leif Latov som är lotteriföreståndaren kommer nu att sprätta det här kuvertet. Här har vi den som vinner jorden runtresa. Nu ska vi bara kolla att det ligger alltså en 13, en 14, en 15, en 16. Leif har sprättat och hittar. 13, 14, 15, 16. Och namn har du där. Och det är en jorden runtresa. Oskar Blomqvist, Stålavi, Stålavägen 16 i Mörrum i Blekinge, jorden runtresa. Gratulerar. Nu ska Leif dra ytterligare 10 vinster som vinner sportartiklar för 5 000 kronor. Och medan han gör det här i publikens åsyn så ska jag gå fram till Bingo Berra. Han har kommit där framme. Där står Berra. Nu ska vi se vem som vinner i barntävling Bingo Berra Rebusen. Rätt svar förra veckan var gran. Gran. Och nu gäller det vem som ska få åka till Nordens Alperna, Hemsedal i Norge. 2 stycken ska få göra det. Berra har dragit en. Jag drar en. Jag läser upp mitt först. Här har vi Fanny Axelsson Olsson, Byskillnadsgatan 11 i Tomelilla, som är 3 år. Och Berras kort. Ska vi se då? Tackar. Där har vi Johan Kurtila, Kanngjutargränd 9 i Vällingby, som är 1,5 år. De ska åka till Nordens Alperna och åka skidor. Tillsammans med syskon och mamma och pappa. Vem ska bli hedersgäst här? Inte nästa gång nu alltså på tisdag, utan premiären nästa år som blir den 10 januari. Där sitter dagens hedersgäst, ser ni det? Ska jag bara titta här vad de heter. Det är en hel gäng där, det kommer ni ihåg. Patrik är 9 år, Niklas är 7 år, Linnea är 6 år, Jonas är 5 år och Sara är 3 år. De heter Nilsson och kommer från Åre och de har tagit med sig för säkerhets skull mormor och morfar som ska hålla ordning på dessa. De är hedersgäster idag. Det är bra. Nu drar vi den som får komma alltså i premiären den 10. Varsågod och dra. Den 10 i premiären har vi här. Välkommen säger vi det till. Martin Patrik Lindqvist, Finngatan 8B i Värnamo. De är 2 stycken, en är 6 och en är 4. Martin och Patrik alltså, välkomna. Välkomna. Nu ska vi se vem som vinner bilen. Nu drar jag. Nu drar jag bilen under här. Tar den nere. Här har vi den. Bilen vinner Linn och Lisa Olofsson. Nyponvägen 87 i Lysekil som är 12 och 9 år. Det blir lagom med en sån bil. Gratulerar vi till. Och så lite Lego-grejer. Nu drar vi varsin. Lego-saker förstår ni. Här har jag dratt igen. Och jag hittade Johan, Sofia och Malin Hamberg i Vallringen 7 i Sandviken. 11, 10, 8 år. Ska ha Lego-grejer för 1000 kronor. Och Berras kort. På det står det. På det står det. Han är lite nervös där att han dragit fel. Ludvig och Linnea Blomgren, Södra vägen 153, Åkersberga, 3 och 1 år. Gratulerar. Grattis, grattis. Tack så mycket, Berra. Tack så mycket. Tackar. Imorgon är dragningslistan som vanligt alltså klockan 11. Kommer det massor av vinster. Ni ser de ligger ute. 30 av varje i stort sett vinner alltså det. Vi gratulerar till alla de här fina vinsterna.
Och nu är det väldigt viktigt, förstår ni, att tala om också att på uppesittarkvällen på tisdag så drar vi ytterligare den här skrinnan som var inne nu. Då drar vi ytterligare den så det finns chanser nu att vinna där på uppesittarkvällen. Och dagens rebus, de svaren ska ni ha skickat in senast den 7 januari. För de är med i 10:e ska vi dra där. Nu börjar dagens rebus, förstår ni. Och där får ni alltså skicka in, ni som är mellan 0 och 12 år. Sådana här förtryckta är alltid bäst och är frimärkta och klart. Ni får gärna skicka vanliga, men glöm inte skriva adressen då. Det har jag tjatat mycket om nu, men jag vill gärna påpeka det. Att det inte bara de här förtryckta bingokorten som gäller. Alla har lika stor chans hur man än gör. Nu kommer första bokstaven. Det ska bli ett ord på 4 bokstäver även här. Snögubbarna kommer med släden. Och ett A hoppar ur där. Ett A ska vara med där alltså i den här rebusen som vi nu startar upp här. Det kommer tre bokstäver till, ska bilda ett fyrbokstavigt ord. Nu går vi vidare, förstår ni, med 105 000 kronors vinnare. 5 000 kronor vinner man om man har det här lottnumret oavsett serie. 18 789. Och vi tar ett till när vi ändå är här. Ett likadant. 51 109. Något av de två nummerna. Ni har vunnit 5 000 kronor. Ska vi se om det ligger någon julklapp här också. Här har vi nämligen en julklapp här under som står 5 000 kronor. Vi ska låta ut en storslam säck så småningom. Och den säcken står här. Och i den säcken lägger jag nu en julklapp 5 000 kronor. I botten. Den här kommer att fyllas och den lottar vi ut i slutet på programmet. Den blir så här stor, förstår ni, med julklappar. Ja, nu ska vi se, Leif, hur du har gått för där borta. Nu ska vi redovisa vilka som har vunnit 5 000 kronor sportgrejer. Varsågod. Jag är inte riktigt färdiga nu, så vi kan ta ett moment till emellan. Du är inte riktigt färdiga nu? Nej. Ska vi se då. Han är inte riktigt färdiga nu där. 10 stycken är mer än 5, vad vi brukar ha. Men ta och läs upp dem som du är färdig med det då. Ska vi börja spela istället? Annars kan vi vänta. Vi tar väl dem så vi kommer. Jag springer bort och hjälper dem här så det går du runt. Du kan läsa i så fall. Jag kan läsa så kan du sprätta. Här är godkända och fina. Här har vi de som har vunnit 5 000. Torbjörn E. Engvall i Strömsbruk. Här har vi dem. Anna, det är en av varje där, ja. Har du lagt dem efter varandra där, ja? Och sen har vi Erland Johansson, Jakobsbergsgatan 6D i Uddevalla, 0522 står det. Och sen har vi Bengt Östlund, Röstlund till och med, i Leksand som har vunnit 5 000. Låt du en emellan där om du ändå har fått fram det. Gunborg Olsson, Trädgårdsgatan 4 i, ja vad kan det stå där, Dingle står det. Dingle. Mm. Och sen har jag Märta Virenblad, Lyckan i Lycksele som har vunnit 5 000. Och Birgitta Nilsson, Kilen är Leksand. Och A. Johansson, Jökvägen 9 i Ösmo. Tar du en där också då? Ja. Kajsa Hansson, Prytsgatan 6 i Mölndal. Och sen läser jag upp Kristina Andersson, Härjedalsgatan 36 i Vällingby. Och så har du en kvar där under. Sen har vi den sista, ja. Och det är Vivi Adamsson, Onsala Skräddarevägen i Onsala. Just det. Vibbi det också. Det var 10 det. Tack så mycket. Nu är det hög tid att spela ettans bingo. Den vänstra brickan är som vanligt 100 kronor för en rad. Och det är lådor och lyckopyramid som gäller. Här kommer första numret. Bertil 14, 1-4. Ivar 20, 2-0. Och när ni får bingo så ringer ni. Niklas 35, 3-5. Olof 73, 7-3. Niklas 31 3-1. Niklas 38 3-8.
Gustav 55 55. Olof 71 71. Niklas 37 37. Olof 63 63. Bertil 1 nummer 1. Olof 61 61. Olof 68 68. Ivar 23 23. Olof 65 65. Gustav 49 49. Ivar 19 19. Olof 62 62. Ivar 25 25. Gustav 46 46. Ivar 26 26. Olof 66 66. Bingo! När var det färdigt? Fick du en kvar? Två. Ja. Fick du också en kvar? Jajamän. 100 kronor alla som har fått en rad i ettans bingo där. Det är massor idag med tanke på hur många brickor vi har sålt. En 70-80 000 som nu har vunnit. 100 kronor som ni hämtar i vilken affär som helst som säljer bingolottobrickor. Det är viktigt att komma ihåg att det måste vara en sådan naturligtvis. Innan vi tar nästa samtal, vi lottar ut de sista 5000 kronors vinsterna. 5000 kronor. Det kommer två stycken fullständiga nummer, oavsett vad ni har för serie. 5000 kronor. Här kommer första. 39 787. Och andra. 47 149. Har ni nått de två nummerna har ni vunnit 5000 kronor. Grattis. Hallå? Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Göran Karlsson heter jag. Hej på dig, Göran. Och ringer från Sundsvall. Från Sundsvall? Ja. Mycket välkommen. Tackar. Idag frågar jag inte vad det är för blomma, utan har vi en liten tomte som står med sin lilla lykta där. Så du, titta vad fin den är. Du ser den, va? Ja, jag ser den. Där har vi den, så du på den. Där. Så där, ja. Välkommen. Tackar. Är ni klara inför julstöket nu, eller hur är det? Inte riktigt, inte. Nej. Du tar det här som en mellankväll och sen uppesittarkväll när ni är klara så ni sitter på kvällen då och spelar också. Ja, då är vi laddade. Det är bra det. Ja. Vad har du gjort idag då? Vi har haft... Ja, jag har inte gjort något speciellt faktiskt. Ja, men du var på väg att säga något. Ja, vi har haft besök av... Ja. Haft lite middag och grejer. Ja, trevligt. Ja. Rickard Ivar Niklas Gustav.
Jag tar Niklas. Du tar Niklas. En hemlig låda. Varsågod och väl. Då tar jag nummer 5. Nummer 5. Då kommer femman här. Är ni många som spelar? Ja, det är jag och sambon. Mm. Ni är 2 alltså? Ja. Kommer här. Sportiga grejor. Eller grejer heter det väl. Titta på jackorna här, de tål alla väderlekar. Du har sett det förut kanske. Både regn, blåst och snö. Och namnet på jackorna är uppkallat efter en indianstam i Amerika. Och därmed har du också förstått att du ska klä på dig de här jackorna. Och så ska ni åka 2 personer till New York. Ni kan titta på hockey till exempel. I Madison Square Garden eller göra något annat fint. Oj. Grattis. Ja, det tackar jag för. 2 personer till New York och så de fina jackorna. Oj, oj, oj. Grattis. Tack. Hej då. Hej då. Hej då. Hallå? Ja, hallå ja. Och vem är detta? Birgitta Gustafsson från Åkersberga. Åkersberga. Norr om Söder i Stockholm va? Ja, precis. Då har vi 2 andra små tomtar här åt dig. Rickard Ivar Gustav. Jag tror Gustav. Gustav. Lyckopyramiden. Oj då. Oj, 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 Birgitta. Lyckopyramiden. Och den har redan kommit in här. Du har bingoraden här uppe, lyckosymbol. Du har nyckelpigan, en annan lyckosymbol. Du har hästskon, en tredje. Du har regnbågen, en fjärde. Lyckoamuletten och fyrklöven. Jag tar bingoraden. Du tar bingoraden där uppe. Är ni många som spelar? Ja, hela familjen. Hur många är ni då? Ja, 4. Det är du och? Man och 2 barn. 2 stycken barn. Mm. Kille och tjej, 2 tjejer, 2 killar. 2 tjejer. 2 tjejer. Ja du, ni får 70 000 om du vill. Nej, jag måste chansa. Du måste chansa. Ja. Det kan vara mindre, det vet du. Ja, jag vet. Ja. Mm. Men det är ett litet spel. Nu kommer bingoraden. Fotboll. Jaha. Fotboll, du. Nu ska vi se vad det står. Tjänare, det är vi som är dansbandslandslaget. Och självklart så gillar vi fotboll. Hoppas du gör det med. Du har nämligen vunnit den här fotbollen med alla våra autografer på. Och vet du var den bästa fotbollen kommer att spelas nästa år? Jag vet. Alldeles säkert är det Frankrike fotbolls-VM. Ja, oh, och dit har du vunnit en resa för 2 personer. Grattis! Birgitta? Ja? Är ni intresserade av fotboll? Nej, inte mycket. Inte mycket? Nej. Men det är klart att Paris har lite annat också. Ja. Ni har en resa för 2 personer till Paris plus en reskassa på 20 000 kronor. Tack för det. Gratulerar. Mm, tack. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå, hallå. Vem är du? Ja, det är Inge Båt här. Inge Båt? Ja. Från? Skåne, Båstad. Från? Båstad. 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 Ja, Båstad. Precis. Båstad, ja. Du sa Båstad. Ja. Nej. Båstad, denna tennismetropol. Precis. Är du intresserad av tennis? Ja, allmän sport intresserad bara. Brukar du gå och titta på centerkort när det är fina tävlingar? Ja, det är mycket sällan. Det gör du inte? Nej. Nej. Jag väljer ett nummer först här. Tanten hon säger nummer 9, så det får vi ta. Hon säger nummer 9, ja. Hur har ni det i Båstad nu då med tanke på vad som händer där med allt vad det har varit för något? Ja, det har varit väldigt uppståndigt faktiskt. Ja, har du lugnat ner sig lite? Tycker du att det verkar bli ordning och reda på grejerna? Ja, vi får hoppas det. Hallandsåsen pratar vi om. Ja. Ja, nu tar vi nummer 9. En resa. En resa för dig och tanten eller vem du kan ta med dig. Tackar vi för. Ja. Och det var en liten som vill åka med också. Ja, vi har bostadarna, flickvänner och det är 2 små småtingar här också. Brorsan och flickvänner och småtingar, ja. Det är för 2 personer och var du hamnar någonstans i världen det jag ska slå fram nu. Vi har rest chansen, eller vad står det, resechansen, får du välja själv. Det kan det ju bli här. Nej, jag går förbi. Ja, det blir ju ingen solkust, men du kommer att få besöka en av världens absolut vackraste städer, nämligen Budapest. Det tackar jag för. Har du varit någon gång där? Nej, aldrig. Har du inte varit det så blir det en upplevelse, jag lovar dig. Det hoppas jag. Gratulerar. Tack för det. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du då? Det är Ingrid Katrineholm. Från Katrineholm? Ja. Välkommen. Tackar.
Då har vi en liten tomte till dig, Inger. Och nu har du att välja en låda här. Så du vilken du vill? Jaha, jag tar nummer 4. Nummer 4 ska du ha. Har du gjort något särskilt idag? Ja, jag har gjort lite julgodis. Julgodis? Ja. Är det knäck eller kakor eller vad är det? Ja, det är både knäck och sen lite chokladgodis. Aj, aj, aj. Mm. Gör du det mesta själv till jul nu överhuvudtaget? Ja, lite grann så det är inte allt. Även när det gäller mat? Ja, lite grann. Vad då till exempel? Ja, köttbullar, Jansson och... Ja, ja. Mm. Men inte korv och sånt där? Nej. Håll inte på med vad man gjorde förr. Man höll på med sina kvarnar så här, så kom det ut en lång korv plötsligt. Ja, nej, det gör jag inte. Nej. Nu tar vi 4:an. Ja, tack. Smycken. Åh, tackar. Jajamän. Du har vunnit diamantsmycken för 10 000 kronor. Safirringen här med gnistrande diamanter. Kan du titta på den? Kan du välja? Ja. Och det matchande örhängen och hängsmycken är elegansen fulländade som du såg. Ja. Och förutom det, 10 000 i smycken, så har du också vunnit en resa för 2 personer till Paris över en lång helg. Oj. Grattis. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej. Nu är det Stina från Nyköping som har åkt buss till Katrineholm. Nu var det en från Katrineholm som vann också, du. Ja, då är det, ja. Ja, du ser. Vilket nummer ska du ha? 14. Ja, buss har du inte åkt. Du har åkt taxi. 14. Ja. Nu kommer 14 här, så om du tittar på tvn framför dig ska du se. Här kommer den. Exklusiv choklad. Det var inte dåligt. Det var väl bra? Ja, det var inte dåligt. 20 förpackningar exklusiv choklad, så du. Och det är den där klassiska mintchokladen med varje bit förpackad i ett litet kuvert, det vet du. Du känner till detta. Det är en mycket, titta där du. Den engelska butlern äter också choklad. Och då förstår du också att du ska ifrån Nyköping så småningom ta dig tillsammans med någon till England. Det är en resa för 2 till England. Gratulerar. Du har så fin skottstrutit på dig redan så att du är nästan halvvägs igång där borta. Jättefin. Tack så mycket och lycka till. Jaha, än är det ju inte dags att gå hem, men nästa låt som dansbandslaget kommer att framträda med här heter just Jag kommer hem. Jag har lovat att ingenting får hindra mig att gå. Jag har letat och sökt efter de mål som jag vill nå. Jag var fri, jag har prövat mina vingar och jag vet jag kan få vad jag vill ha och det känns bra. Men en dag när man sett det man längtat att få se och är trött på att jaga och fly. Jag kommer. Alla nätter som jag har dragit runt från krog till krog. Alla människor som kommit i min väg som sedan dog. Saknar dig och den trygghet och värme som du ger. Och idag ska jag be dig om din hand. Om du vill ta emot ska jag gå den väg. Låt mig följa dig i dina spår. Jag kommer hem, hem till de vänner som jag har. Till alla minnen och drömmar som drar.
Jag går en väg du går. Ta mig hem. Snälla låt mig följa dina spår. Jag saknar dig. Låt mig få följa dina spår. Tack så mycket, dansbandslagets solist här, Kasper Jarnebrink ur Arvingarna. Ettans lyckonummer handlar om nu. Titta här vad ni kan vinna för något nu. Ja, här har tomten lätt att finna klappen för både man och kvinna. Guld och silver, diamant, mycket för en liten slant. Klockor som är rätt i tiden, smycken som passar till jeans och siden. Klapparna som varar, klapparna man minns. Grattis, det är här de finns. Nu gäller det alltså 1000 kronor guld och silver om man har de fyra sista siffrorna i lottnumret oavsett serie. Här kommer det första. 9074. Andra. 2037. Tredje. 9616. Fjärde. 8051. Och femte och sista fyrsiffriga slutnumret. 2571. Har ni någon av de fem fyrsiffriga slutkombinationerna har ni vunnit 1000 kronor guld och silver. Ska ni skicka första sidan till oss här i Göteborg. Adressen står på baksidan av första sidan, så det är inga större problem att hitta det. Får ni vinsten förmodligen då inte förrän i början på nästa år, men det gör ju ingenting. Och nu ska vi lägga in julklapp igen, förstår ni, i säcken. Och det handlar om, här har vi julklappen, smycken, men inte 5000 utan 25000 kronor lägger jag i här nu också i storslamsäcken som vi sen ska låta ut i slutet av programmet. Vi har mycket vi ska hinna och göra idag. Nu ska vi öppna två stycken adventsluckor. Där har vi de som så småningom ska spela, men där har vi adventskalendern, förstår ni. Där har vi adventskalendern och nu ska vi alltså låta ut lucka 4, 14, 14 naturligtvis. Och det är de här tre ljusen här faktiskt. Ska vi se vad det är här. En resa till Madeira. För två personer. Vem ska vinna det? Jo, den som har serienummer 2184 och lottnummer 48984. Den är såld i Kvissleby, det kan vi berätta. Vi ska ta nästa lucka som är lucka 15. Resa till Lissabon. Och vem vinner den då? För två personer. Serienummer 2195 och lottnummer 29974. Och den är såld. Var var den såld någonstans? Det kan vi återkomma till. Den är i alla fall såld någonstans. Den som vann den är julklappen eller adventskalendern. Nu kommer andra bokstaven i barnrebusen. Andra bokstaven i barnrebusen. Här kommer alltså luftballongen med U som i Urban. U som i Urban. Nu har ni alltså två stycken bokstäver. Det kommer två till så småningom. Alla barn mellan 0 och 12 år är med. Och det är alltså dragning i den här den 10 januari. På uppesittarkvällen drar vi från den barntuna vi hade inne idag. Eller barnskrinna vi hade inne där. Nu var det ett tag sedan vi låt ut några bilar. Nu ska vi ta några bilar igen. Och nu handlar det alltså om Opel Corsa Swing, tre dörrars. Magma röd, Atlantpro, äppelgrön och vit. Och den kostar 96 900 kronor.
Extrautrustning 3000, det vill säga 99 900 kronor är den värd. Och här kommer då slutsiffra i serien. En trea. Alla som har en trea har chansen. Och lottnumret ska vara 22 632. 22 632 ihop. Men vänta nu lite. Nu har vi en, vi tar den första först nu. Slutsiffra 3, alltså 22 632, en bil. Och så alla som har slutsiffra 1 i serien, tillsammans med detta numret. 58 104, där har ni dem, där har ni dem. Det är bilar. Hör av er här så fort ni kan, för ni ska ju hit så småningom och hämta dem. Men det blir inte ett uppesittarkvällen, för det hinner vi inte. Utan det blir alltså första programmet nästa år. Nu är det ett stort nöje för mig, förstår ni, att gå fram till ett gäng som står här borta. Det är ju så att vi har varje år en föreningsstipendiediplom som vi delar ut. Och nu ska vi göra det. Och det är Posten och Bingolotto som står för det här. Och de som står där, till höger, längst bort där, det är då Lennart Lindberg från Posten och Leif Latov. Det är de två som står där som ska dela ut priserna. Och sen har vi alltså haft en dragning bland alla våra duktiga föreningar som säljer bra med Bingolotto och ordning och reda på allt vad de gör. Och då har vi inte som tidigare då utsett föreningen att skicka vem som helst och hämta det här. Utan nu är det de Bingolotto-ansvariga som personligen får ett resepresentkort på 10 000 kronor. Och det kommer vi fortsätta med framöver. Och först skulle jag vilja be då att Lennart och Leif delar ut det till Kalle Pettersson, Norrköpings ungdomspingisklubb. Här får han diplom och han får en liten symbolisk check och han får blommor. Och han får ett stort grattis. Grattis, Kalle, du kan hålla dem där. Grattis, grattis. Och sen går vi vidare till Garphyttans idrottsförenings Martin Gustafsson. Det är alltså de som strävar och gör så att föreningen lever vidare. Mycket tack vare Bingolotto. Grattis, grattis. Jag håller dem så blir du inte genomvåt. Det är mycket vatten i de där blommorna, ser jag. Leif är genomvåt redan. Och sen har vi nästa som är Bengt Olsson, Bogårdens idrottsklubb i Vallsta som ligger i Hälsingland. Grattis. Sen går vi till Bo idrottsförening hockey i Stockholm, va? Stockholm, ja. Börje Westman. Varsågod. Grattis. Och sen har vi långt uppifrån norr från Boden Basket, Tore Johansson. Grattis, Tore. Alla era blommor, jag gör så. Grattis, grattis. Tack så mycket. Grattis, grattis. Tack så mycket. De är väl värda en applåd, men de symboliserar alla duktiga Bingolotto-ansvariga runt om i Sveriges land. Har du så bra på resan nu, grattis, grattis. Och nu gäller det just föreningsdraget. Nu rullar vi vidare med föreningsdraget här, förstår ni. Det är 12 457 stycken föreningar som är med. Och vilken förening idag vinner 25 000 kronor? Det är det vi ska kolla nu. Vi börjar med att presentera landskapet och det är alltså Stockholm. Och föreningens namn är Norsborgs idrottsförening i Stockholm vinner 25 000 kronor i föreningsdraget. Så är det fyra stycken som vinner vardera 10 000. De kommer från landskapen Bohuslän, Göteborg, Skåne och Uppland. Och där har vi då namnen på föreningarna. Brastads Brittsällskap i Brasta. Gårdstens motions- och idrottsklubb i Göteborg. Nej, lägg upp dem igen. Men nu blir det galet här, förstår ni. Jonstorps gymnastikförening i Jonstorp och Enköpings ridklubb i Enköping. 10 000 var. Och förutom då att ni får pengar så får ni också ett diplom att sätta någonstans där ni har plats till det. Alltid fint att ha det. Och sen har vi också då ett samarbete med SISU, det är idrottens studieförbund. Och där ska vi också då lotta ut. Och nu kommer alla föreningar idag ifrån Uppland. Där vinner en förening 10 000 i studiematerial eller annat. Och fem föreningar 1000 kronor. Vilken förening vinner 10 000 då? Jo, det är Gimo idrottsförenings hockeyklubb i Gimo. Och vilken förening eller vilka föreningar vinner 1000 kronor? Kommer här. Väsby hockey, Väsby och fotboll. Vallentuna, BK Hockey i Vallentuna, Rånäs 4H i Rimbo, Frösunda skytteförening i Vallentuna och Sigtuna orienteringsklubb i Sigtuna. 1000 kronor, idrottsmaterial och annat. Nu ska vi se varifrån, från vilket landskap nästa förening som vinner här. Då inte uppesittarkvällen utan det är alltså premiären den 10 januari.
Alla föreningar som vinner sisu-material där kommer från det här landskapet. Landskapet är denna gång, kan bli samma som tidigare, Östergötland. Östergötland och Kjellmo, här. Nu jäklar lossar det för Östergötland. Då önskar vi all lycka till föreningarna där. Och innan vi nu tar guldchansen också, vi tänkte vi hinna med den här första delen, så ska vi lyssna på Dansbandslandslaget igen. Sista kvällen med gänget, en typisk flamingolåt. Ja, vi är gamla polare från samma kvarter. Vi har hängt ihop i vått och tått. När vi busar på gården om vi ser världen ner. Och som en blix och jagar med oss bort. Minns den dagen jag smittades av en tjej Basil. Trodde nästan att jag skulle dö. Ja, det var tiden det och alla polarna var med. När morsan bjöd och salt och färska vinen röd. Det är sista kvällen med gänget. Sedan går vi åt olika håll. Vilka minnen vi har. Som var den fegaste grabben på vår gård. Har fått jobb som säkerhetsvårdning. Oj, oj, oj! Kalle, tuffaste raggaren i sin gamla Ford. Han jobbar nu som konsul i Paris. Efter skolan så kickar vi fotboll varje dag. Jag var höger ytter i mitt lag. Blott fick jag i väg ett väldigt skott. Jag visar världen som störuta gick i kras. Det är sista kvällen med gänget. Sedan går vi åt olika håll. Vilka minnen vi har ifrån ungdomens dag. Det var tjej. Tackar så mycket. Vilket drag. Sista gången med gänget. Absolut var det inte det. De kommer tillbaka flera gånger. Guldchansen. Ni är väl med i alla de här tävlingarna? Och den här gången har jag funnit extra stor anledning att vara med. För i den här tunan ska vi sen också dra på uppesittarkvällen. Andra vinnare. Så att det finns två möjligheter. Men nu ska vi se. Men nu gäller det att man är hemma, förstår ni. Nu gäller det att man är hemma här om man ska vinna guldchansen. Nej, jag undrar om den sista siffran tog där. Hoppas ni gjorde det. Tyckte jag blev uppkopplad. Har vi någon signal annars så slår jag om den. Det är nog ingen signal, va? Jag slår om. Jo, nu kom det en signal. Det är upptaget. Jag slår en gång till här. Så, nu fick vi med alla siffrorna. Måste man alltså vara hemma för att kunna vinna detta? Jag drar en till i väntet ifall att inte hemma är, så ringer jag den istället för att få vara en signal till. Sen ringer vi upp den här.
Nej, det var väl otur då. Då ringer vi här istället. Jag söker Inga-Britt Hermansson. Inga-Britt Hermansson? Helmersson. Ja. Hallå. Hej är du. Är det Inga-Britt? Ja. Vad gör du? Tittar på dig. Välkommen. Oh, tack. 0280, var ligger det? I Malung. I Malung, ja. Välkommen och stort grattis. Du har vunnit guldchansen. Ja. Du låter lite överraskad. Du litar väl på att det är. Jag vinkar till henne nu, det ser du va? Ja. Ja. Nu ska du välja två nummer här. Och du får behålla det som står på baksidan. Bakom ett av de här numren mellan 1 och 9 så döljer sig just ordet guldchansen. Då får du rubb och stubb. Och sen har du 10, 20 eller 30 000 där uppe också. Vad ska du välja för nummer här mellan 1 och 9? Nummer 4. Nummer 4. En bingolotto-weekend. Du är välkommen hit ner en gång nästa år och vara med bingolotto-weekend. Bo på fint hotell och äta gott och sitta längst fram och synas i bild hela tiden. Ja, tack. Ja, tack. Och sen tar du? Nummer 7. Kommer här. Guldchansen! Du tog rubb och stubb. Vad bra! Du tog rubb och stubb. Då ska vi se vad du vann för något. Är vi med en kamera här då? Här har du först 2000 kronor bensin. En videokamera. 4 vinterdäck. En bingolotto-weekend, det visste du. Sen har vi 2 stycken kardandrivna cyklar. Vi har bensin för 3000. Och så har vi nummer 8 här nere. Det är en resa för 2 till Rom. Och så tar vi 9 här nere också. Och där har du en televisionsapparat. Ja. Hur känner du det? Det var jättebra. Lite omtumlad. Ja. Och så 10, 20 eller 30 000 här uppe. Vad väljer du? A, B eller C? A. A. 10 000. Rubb och stubb där plus 10 000 kronor. Gratulerar. Grattis, grattis. Här kommer Hans Öster, jag ska byta några ord med alldeles. Jag ska bara säga att imorgon i dragningslistan har vi 50 som vinner 200 kronor här. Och dessutom sa jag inte tidigare att det är bonuschanser. Det är massor med extra vinster också imorgon som ni tittar på dragningslistan. Hej på det här, Hasse. Hej du. Nu ska vi se om vi hittar en mikrofon här. Dansbandslandslaget, ja. Det handlar mycket om guld där också. Ni spelar in pengar för att hjälpa sådana som håller lite bekymmersamt. Ja, det stämmer det. Vi gör har slått ihop de här grejerna att vi tycker det är kul att spela fotboll. Och sen så lever vi på att vara musiker. Mm. Kan man slå ihop det så blir det... Har det kommit mycket folk på våra fotbollsmatcher och då genererar det pengar. Och så ger vi bort de pengarna. Och det är dansband härifrån Västsverige kan man säga va? Ja, det är bara västsvenska band. Göteborgsband mest då. Något ifrån Uddevalla. Och... Mm. Hur länge har ni varit på? 4:e året i år. Och ni är populära, ni kommer och pengarna strömmar in och de ger ni bort sedan till sådana som behöver. Jag har själv varit med några gånger så jag vet precis vad ni gör. Ja, du är ju den domaren som dömer mest. Jag brukar döma dansbandslandslaget ibland. Bäst. Tack för det. Ja. Mest och bäst. Bäst var det framförallt när jag svarade. Och du själv kommer från Bonus och de andra kommer från hur många olika orkestrar? Ja, vi är 9 totalt då och det ska jag räkna upp dem. Ja, gör det. Man kan det nu här. Miami, Tiffany, Sounders, V6, Bonus, Arvingarna. Flamingo, Striplers. Det var nog 9 det. Jag tror det. Har vi glömt? Date också du. Date. För detta släktingarna. Det var nog någon mening med det. Det var det ja. Vi ska ta avsluta den här delen också med en liten låt ifrån just dansbandslandslaget. Och eftersom vi hade en flamingolåt tidigare så har nu pojkarna i Arvingarna varit väldigt sura. Så nu avslutar vi första delen med Pamela. Välkomna tillbaka. Pamela, jag undrar var gång du blundar. Vem är det du tänker på? Pamela vill nå dig, jag kan förstå dig. Vi är samma sort vi två, alla. Även om vi har brutna vingar står livet aldrig still. Pamela, jag lovar, vinden blåser dit vi vill. Pamela, jag känner att någonting händer. Vart är vi på väg någonstans? Aha. Pamela, jag drömmer. Ska bli jag gömmer. Kanske få en ärlig chans. Aha. Det är så svårt att hitta orden.
Jag tror att någonting fint kan hända. Det börjar här och nu. Pamela den enda som får mig känna så är du. Det är bara dig jag tänker på. Varmt välkomna då till den andra delen av julfinalen i Bingolotto. Men det är ju inte riktigt final ändå, för på tisdag är det juluppesittarkväll och då har vi den riktigt avslutande Bingolotto-sändningen för den här säsongen. Så att ni nu sitter där hemma, kanske har kommit hem nu, så missa nu inte, ta rätt brickor. Inte de här röda julbrickorna, de är på tisdag, utan de som står julfinal på och den 20:e som ni ska spela på idag. Välkomna tillbaka. Vi vet att det är jättemånga som spelar idag. En del tycker att det är hopplöst att komma fram på 0718-numret. Det är ju så att det finns en viss överbelastning på det naturligtvis. Det är många, många, många som ringer. Men det viktigaste av allt är att alla har precis lika stor chans. Så att så småningom så har ni bara tur att komma igenom och sen ska en dator hämta upp er så har alla lika stor chans att vinna. Får ni bingo, bara ring. Säger de då att det finns ingen abonnent på det numret så släng på och ring igen. För att tecken på att det är överbelastning just idag, för det är jättemånga som spelar naturligtvis. Och några som spelar idag, det är de här. Här står nämligen dubbeljackspelarna. Thomas Andersson från Varberg. Välkommen Thomas. Hej, tack. Tillsammans med fru Britt-Marie och lilla Agnes. Hej. Hej Agnes. Hej. Hej. Från Varberg. Vad gör du annars? Jag kör taxi. Du kör taxi. Fått ett telegram här också. Nu hoppas vi att inga olycksfåglar mer ska kraxa. Utan ni kan sluta med att både städa och straxa. Vi hoppas att ni på tårta oss vill bjuda. För då lovar vi att hurraropen ska ljuda. Lycka till Thomas med familj. Önskar alla på kontoret på Varbergs taxi. Tack så mycket. Nu håller vi tummarna. Det kan bli 1,9 miljoner. Det kan bli 100 000, det kan bli 300, det kan bli en halv miljon, det kan bli en miljon. Jag hade en tunn plånbok när jag kom hit. Och den är inte tunnare när du åker hem? Nej, något bättre. Jag absolut. Nu ska vi hålla tack tummarna. Levi Järvi, dagens kontrollant, han trycker igång hjulet. Och ni stannar när ni känner för det. Nu ska vi se. Nu har vi stannat det. Det var lilla Agnes som skötte om stannandet. Jag kan ha den där. Tack så bra. Det är alltså två jackpotfält och hamnade på det. Så är 1,9 miljoner i hamn. Sen finns det fyra av varje, de övriga förutom en miljon, där finns det två också. Nu ska vi helst inte ha de där gröna. Vad händer här? Titta nu. Nej, det orkar inte. En halv miljon. En halv miljon. Gratulerar. En jättefin julklapp på en halv miljon. Titta så bra. Här kommer Bingolotto med blommor. En halv miljon blir det alltså till Thomas Anderssons familj och lilla Agnes. Och det betyder att den jackpotten går upp ytterligare nu till 2,4 miljoner i. Är det på tisdag? Det är det väl inte, utan det är premiärprogrammet. Det är på tisdag, ja. Det är på tisdag. Det är självklart på tisdag. Här har vi alltså möjlighet då att köpa i brickor. Aha, vi har redan lagt ut den här skylten. Ta lite lugnare med det så vi hinner med. 2 400 000 kronor på tisdag uppesittarkvällen kan man alltså vinna det. Skaffa i brickor så ni är med på uppesittarkvällen, för det finns sådana kvar, men inte många. Serienummer 2193 och lottnummer 52
1956 och den låten är såld i Kalmar. I Kalmar. Någon i Kalmar tittar nu ordentligt, du har inte många dagar på den nu. Och så hör du av det här så att du får komma hit nu på tisdag uppe sitta kvällen och spela till här kanske 2,4 miljoner kronor. Nu ska vi ta lott ut några 10 000 kronors vinster också. Nu kommer de 120 första 10 000 kronors vinsterna. Och här gäller det nu att ha en serie som slutar på en. Nej, ett helt lottnummer kommer jag. Det är riktigt. Ett helt lottnummer, oavsett serie. 13 025. 13 025. Alla som har det oavsett serie har vunnit 10 000 kronor. Och nu ska jag gå fram till min plats här borta, förstår ni. För att där ligger en julklapp. En julklapp som vi ska lägga i storslammen. Här har vi den. Och på den står det 10 000. Nu slänger vi ner en klapp till här. Nu har vi tre klappar redan i den här storslamsäcken. Och ni som hade det här numret har alltså vunnit 10 000 kronor. Vi får väl ta lite bilar också. Nej, vi ska ta en barntävlings... en bokstav till på bingobärarebusen här. Vi tar en bokstav. Här kommer bingobära hoppande med ett V som i Viktor. Ett V som i Viktor. Och nu har ni tre bokstäver. Det kommer en till så småningom. Ska det bli överfall bakifrån här? Vad kan detta vara för någonting? Det är något överraskande på gång, det förstår jag. Vi ska låta ut lite bilar också. Opel Tigra. Opel Tigrer. Ananasgul eller magmaröd. Kostar 147 900 kronor. Håller vi tummarna. En Opel Tigra. Och här har vi då en serie med slutsiffra. 3. Och det ska vara tillsammans med detta lottnumret. 31 477. En Opel Tigra. Likadant här. En serie med slutsiffra. 0. Tillsammans med 42 581. Har ni något av de här kombinationerna, alltså 3 ihop med det, numret 0 ihop med det, har ni vunnit en Opel Tigra för 147 900 kronor. Och nu händer någonting bakom mig, förstår jag. Och nu är det dags för dansbandslandslaget med Barbara Ann. Extra solist där kanske ni märkte. Janne Lundqvist, numera trummis i Flamingo. Ja, just det. Vet inte vad han sjöng. Den här låten kände ni kanske igen. Det var ju Bonus som gjorde den i Sikta mot stjärnorna. Och gick riktigt bra. Men nu var det dansbandslandslaget med Bjarne där till exempel. Nu är det dags att låta ut några 10 000 kronors vinnare igen. Nu gäller det 10 000 kronor. Oavsett vad ni har för serie. Har ni bara det här lottnumret så har ni vunnit 10 000 kronor. Det var väldigt vad det kom fort. Hur kommer jag? 28 269.
Så kommer det. Det kommer alltid att ligga uppe så alltså. Vet jag det? Det kommer att ligga först så. 28 269 och sen tidigare var det 13 025. Har ni något av dem har ni alltså vunnit 10 000 kronor. Nu ska vi gå till återvinsten. Och där är ju väldigt viktigt också att ni är med. För där kommer vi också att dra lite extra vinster i den här tunan på uppesittarkvällen. Men nu ska vi dra de klassiska vinsterna i återvinsten. Tänk vad mycket pengar det har blivit i den här potten tack vare er som hjälper till att lösa den här biljetten eller märkena för 2,50. Det kostar 2,50 och miljön har i stort sett fått närmare 100 miljoner nu med tanke på alla de här åren vi har hållit på. Fantastiskt. Och det är många som säger det att här utan detta så hade det inte funnits många chanser att rädda miljön. Det betyder alltså en hel del, inte bara någonting som man står och säger. Och dessutom är det ett jättefint lotteri. Vem vinner 100 000? Jo, det gör den här. Elsie Gustafsson, Amnerud, Amnerudvägen möjligen, i Likenäs uppe i norra Värmland. Gratulerar. 50 000 kronor. 50 000 kronor i återvinsten. 2,50 där, ja. Kerstin M. Jönsson, Godemansvägen 3 i Dalby. Det är Skåne det. Ytterligare 50 000 kronor har vi här. Och det är Birgitta Hansson, Nyponvägen 5 i Oxelösund. 25 000 kronor. 25 000 kronor. Där fick jag två. Vi tar en. Siri Nobrin, Forsgatan 1B i Torpshammar. Jag tror att det ligger i Ångermanland eller någonting. Här drar vi ytterligare en 25 000 kronors vinnare. 2,50 där jag. Gunilla Salström, Falkmansgatan 3B i Malmö. Gratulerar, 25 000. Imorgon i dragningslistan så kollar ni, för där är det en hel del vinster. Titta där ska ni se. Och fredagen den 9 januari. Fredagen den 9 januari kommer vi att dra ytterligare vinnare här också. Och det är alltså inför premiär nästa år. En som vinner Nordkapsresa 5 som vinner 10 000 kronor. Och imorgon, eller på så här, på tisdag, juluppesittarkvällen, ska vi dra tre stycken här som vinner varsin jättefin julklapp. Det är ju tre organisationer som är med i det här med återvinsten. Vi ska dra varsin fin julklapp där. Nu var det ju faktiskt ett tag sedan vi spelade bingo. Tycker ni inte vi ska göra det nu? Nu börjar vi. Nu är det tvåans bingo det handlar om. Och det är alltså mittenbrickan. Och det är 100 kronor. Det är således den gula brickan. 100 kronor. Och sen har vi då lådor och lyckopyramid. Och bara ring. Och får ni upptaget eller något skumt så släng på och ring igen. Rätt vad det är så nappar det ska ni se. Här kommer första numret. Olof 74. 74. Bertil 1. Nummer 1. Olof 69. 69. Niklas 33. 33. Bertil 6, nummer 6. Gustav 56, 56. Olof 63, 63. Ivar 29, 29. Gustav 54, 54.
Gustav 50-50. Ivar 21-21. Det måste vara första gången som hon har fått bingo i hela sitt liv. Ivar 22-22. Och titta Berra och Lotta. Niklas 44-44. Niklas 39-39. Ivar 19-19. Gustav 53-53. Chans. Ska du ha? Nummer 9. Bertil 2. Nummer 2. Runa ska ha nummer 9 här. Ivar 24. 2-4. Bertil 11-11. Niklas 34-34. Bingo! Där var det färdigt. Och där sitter du med din nya. Ja. Och vi får ingenting heller, Per. Nej. Hur går det för dig? Jag får treor på det. Vi får treor här, ja. Men det var sådana som får en rad och i så fall har ni vunnit 100 kronor kontant. Och det går ni in och hämtar i vilken affär som helst. Då kan ni ju passa på om ni ska in och hämta den och köpa nya bricket uppe sitta kväll. Om inte redan har gjort det finns ju alla möjligheter att göra lite extra utav det där. Ja, vi har lottat ut 10 000 kronor i några olika omgångar. Nu kommer ytterligare några 10 000 kronors vinster här. Och där har ni de som har vunnit tidigare. Nu kommer de sista som vinner 10 000. Här kommer ett nummer oavsett serie. 48 594. Har ni nu något av de tre nummerna som är där, oavsett serie, har ni vunnit 10 000 kronor kontanta pengar. Grattis. Hallå, hallå. Ja, hallå, hallå. Vem är du? Jag heter Birgitta Rydstam. Och ringer ifrån? Göteborg. Från Göteborg? Ja. Var i stan bor du? Olskroken. I Olskroken som är, ska vi säga till hela Sverige, till övriga Sverige här, ungefär 1,5 kilometer ifrån där vi är nu. Ja. Kan man nog säga. Ja. Gamlestan Olskroken. Ja. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Har du pysslat och gjort i ordning där hemma? Jaha, det har jag gjort. Det är helt färdigt? Jajamän. Har du gran? Nej, det har jag inte. Du ska inte ha någon plast eller sånt där utan du bryr inte om det. Nej. Nej. Rickard, Ivar, Niklas, Gustav. Ja, vi tar Gustav. Det tar vi av. Hemlig låda. Och då har du att välja ett nummer här. Har vi nummer 7. Handlar du mycket julklappar eller hur har du med julklappssidan? Nej, julklappar handlar vi inte. Det har ni gett upp med? Ja. Ja. Det är egentligen för små barn va? Ja, jag tycker det. Ja. Men mat? Ja, det är bra. Det frossar du i? Jajamän. Grisfötter? Nej, tack. Du gillar inte grisfötter? Nej. Nej. Det är väl kanske det känsligaste. Ja. Vilket är det godaste på julbordet tycker du? Ja, jag tycker nog skinka och lutfisk tycker jag gott. Lutfisk gillar du? Jajamän. Ja. Gjorde du det när du var liten flicka också? Nej. Nej. Det gjorde jag inte. Det är någonting man får lära sig. Ja, det är det. Då åt man sås och potatis. Ja. Och nu har du lite fisk också. Ja. Nu kommer 7:an. Tack så mycket. Ägg! Oj då! Du har redan börjat förbereda påsken nu. Ja. Här har du, förstår du, en årsförbrukning ägg från frigående höns. Det var inte dåligt. Nej, det är jättefint det. Men du får också som kronan på verket, förstår du, en resa för två till hönans ursprungsland. Och såg du förra lördagen på det här programmet, gjorde du det? Nej. Då vet,
Då vet du kanske inte att det här hönans ursprungsland, vilket det är. Nej. Vilket tror du? Det vet jag inte. Jag kan inte ens gissa. Nej. Tror du att det ligger nära Sverige eller långt bort? Ja, mitt emellan. Ja, det ligger ganska långt bort. Du ska nämligen resa till Indien. Åh, kära någon. Två personer till Indien. Oj, oj, oj. Plus en årsförbrukning i ägg. Grattis och god jul. Tack så mycket. Hej, god hej, jul. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Jag heter Margit Hed, Västerås. Margit Hed? Ja. I Västerås? Ja. Välkommen. Tack för det. Du bor mitt i stan? Ja, lite utanför. Vad heter det? Vi bor på Skälby. På Skälby? Ja. Mm, men det tillhör kärnan på något sätt i Västerås ändå. Ja, det tycker jag. Absolut. Rickard Ivar Niklas? Ja, vi tar väl R då. Du tar R? Ja. Lyckopyramid. Margit. Åh, ja. Oj. Då har du ytterligare kval nu, så nu ska du bestämma om du ska ta pengar eller lådan eller på att säga här, så du. Är ja. Ni många som spelar? Nej, det är maken och jag. Det är ni två, ja. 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 Och det var han som... Var det han som vann? Ja, jajamensan. Vad heter han? Rune. Rune och Margit. Ja. Nu spelar ni ihop här. Jajamensan. Nyckelpiga, hästskor, regnbåge, amulett, fyrklöver. Vi tar hästskon här borta, ja. Hur är det med julen i Västerås? Den skiljer sig inte från någon annan ställe, utan i Sverige har vi ju samma jul var vi än bor. Du, ja. du har ingen extra speciell Västeråsrätt på matbordet och sådär? Nej, det är det vanliga. Är det vanliga, ja. Ja, jag har gjort sylta idag i alla fall. Du har gjort sylta? Du gör den själv? Ja, det har jag gjort. Ja. Ja, kan man det så är det naturligtvis det godaste. Gammal klassisk härlig hemmasylta. Ja. 70 000! Nej, alltså jag var inte, rädd nu att ta pengar om det skulle vara så. Det är inget att skämmas för. Ja, men vi är så nyfikna. Då tar vi den här. Ja, tack. Nu kommer hästskon. Fira nyår. Fira nyår. Ja, vad kan det bli? Vad kan detta vara? Vad kan detta vara? Nu ska vi se här. Nu ska du verkligen fira nyår, förstår du. För du har vunnit festkläder till dig och din man. Du har vunnit champagne och kaviar och färgsprakande raketer. Och om inte detta skulle räcka, det gör det naturligtvis inte. Du ska nämligen åka bort och fira nyår. Du ska åka på det största nyårsfirandet som finns överhuvudtaget i världen. Det är vara på Times Square i New York. Oh. Så du får sätta er gubbarna och göra sig i ordning där hemma, för nu ska ni iväg. Det är bara en vecka kvar till nyår. Ja, det var inte dumt. Det var inte dumt, nej. Och så får ni en reskassa på 20 000 kronor med er också. Ja, jag får tacka. Varsågod. Tack, lycka tack. Till. God jul. Hej, hej, god jul. Tack. Hallå? Hallå, hallå. Vem är du? Lotta Andersson från Växjö heter jag. Från Växjö? Ja. I Småland? Ja. Jajamän. Och då har du inte mycket att välja på mer än att ta en låda, det är du? Ja. Nummer 13. Nummer 13 ska du ha. Jajamän. Är du Växjö-tjej? Nej. Var är du inflyttad ifrån då? Alingsås. Jaha. Men du bor i Växjö nu? Jajamän. Du har flyttat från Alingsås till Växjö? Ja. Ja. Men Alingsås, denna härliga stad. Ja, tur. Alla konditorier och bagerier och café och potatis och allt detta. Ja. Man har inte alltid val, vet du. Alltså, du var tvungen att hänga med? Ja. Ja. Vad har du gjort idag? Ja, var på stan lite. Handlat julklappar? Ja. Det är färdigt nu. Är det färdigt? Ja. Ja. Hur många julklappar har du handlat? Alldeles för många. Vad många blir det? Ja, och 15, 20? Ja, lite mer. Lite mer? 30 ja. Julklappar? Ja. Hur många räknar du med att få själv? En. Ja, det är rena bracka för dig ju. Ge bort 30 och få en. Ja, men det är roligt. Det är roligare att ge bort den och få på något sätt. Jajamän. Absolut är det så. Nu kommer 13. Tack så mycket. Vitvaror. Wow. Jajamän. Du har vunnit två miljövänliga maskiner till hushållet. En tvättmaskin och en torktumlare. Ja. Totala värdet dryga 16 000 kronor. Ja. Och det här är ju perfekta julklappar om du vill ge bort dem här, du. Ja, precis. Går du in i en stor affär och köper jättestora julklappspapper imorgon, annars går det ju inte att komma med dem här. Mm. Tänk stackars tomte ska komma med dina torktumlare, du. Grattis. Tack så mycket. Hej då. Hej. Hallå? Ja,
Hej. Hej. Det är Åse. Hej Åse. Ringer ifrån? Mellerud. Från Mellerud? Jajamän. Välkommen. Tack ska du ha. Åse från Mellerud. Åse är ju ett norskt och danskt namn, eller? Norskt. Du härstammar därifrån lite grann? Ja, till hälften från Norge och till hälften från Danmark. Ja, ja. Mm. Det är ju inte så långt ifrån Norge till Mellerud. Nej du, det är en timmes tid. En timmes tid, ja. Ja du, Åse, varsågod och välj en låda. Ja, vad ska vi ta? Jag kan ta nummer 6. Du tar sexan, ja. Ja. Inte en snöflinga har ni i Mellerud heller? Nej, men det har blivit rätt kallt. Det har varit kallt? Ja, vi har haft lite snö några dagar, men det har smält. Ja. Tycker du att det ska vara lite snö till jul, eller? Oh, det är väl mysigt. Ja. Alltså, det räcker att rulla sig i snön, har jag fått säga barnen i alla fall. Det dalsländska samhället, om man åker igenom det, ja, när det är vinter och jul och snön ligger och alla dessa torpstugor, i och för sig många obebodda och ödestugor, men det är väldigt fint. Ja, det är det. Väldigt mysigt. Ja. Och lite rimfrost i snö i träna. Oj, och tala inte om det. Så. Fortsätt, vi behöver snart gråta, det är bäst vi öppnar det. Ja. Nu kommer sexan. Ja, tack. Möbler. Vad bra. Ja, visst. Titta här ska du se. En svensk flagga kom det direkt. En Oj. Hörnsoffa i läder. Oj. Och tillhörande soffbord med vitrinlåda. Titta här du. Ja, vad fint. Ja. 21 000 kronor kostar det här lite drygt. Det är primare. Och det är precis likadana som vi sitter där. Titta vad fint de sitter. Mm. Ja. Och 40 svenska möbelhus finns det i Sverige där du kan välja ut den här. Grattis. Tack Hej då. God jul. Hej. God jul. Det är lite ofin att jag inte säger god jul till alla, men jag hoppas att vi ska ses på tisdag också, nämligen juluppesittarkvällen. Då ska vi önska varandra en riktigt god jul, men man kan göra lite grann i förväg också. Per, vad säger du? Vad ska vi ta för nummer? Nummer 3. Nummer 3. Per ifrån Kjellmo. En bit ifrån Motala. Ta nummer 3. Och här kan du titta på tvn framför dig så kommer den. Här kommer den. Lättlagat från havet. Lättlagat från havet. Havets läckerheter ser ut. Det räcker både till jul, påsk och midsommarfesterna. Har du vunnit. Och det är väldigt mycket fiskrätter och havets läckerheter där. Och jag vet inte om du har dykarcertifikat. Har du det? Ja. Har du det? Ja. Det tror jag inte. Nej, det har jag inte. Nej. Nej. Du vågar inte åka och ta ett, vad det är, för du sa ja. Du ska nämligen åka och ta ett dykarcertifikat och kolla om de där fiskarna finns där nere på botten. Och det är inte vad som helst du ska åka, du ska nämligen åka till Thailand. Oj, oj, oj. Oj. Från Kjellmo till Thailand. Och så havets läckerheter. Två personer. Grattis. Vi ska nu ta och lotta ut 25 000 kronor. 25 000 kronor. Och nu ska man ha en serie som slutar på en etta tillsammans med 36 647. Man ska ha en serie som slutar på en fyra tillsammans med 59 626. En serie som slutar på en femma tillsammans med 50 000 46. En serie som slutar på en trea tillsammans med 35 604. Och en serie som slutar på en nia tillsammans med 10 765. Och det är 12 vinnare i varje här, så det är 60 vinnare som har vunnit 25 000 kronor var här. Grattis ni som hade den lilla turen att få en sådan. Vi ska ta en liten... Har jag ingen julklapp här? Jo, jag har en julklapp. 25 000 kronor ska vi lägga i storslamsäcken. Julklapparna blir fler och fler. Nu har vi den där också. Och nu gäller det alltså dansbandslandslaget. I samma dröm. Som kan förena oss om vi bara ser vad den andra vill. Jag tror att vi kan nå långt, fast allt är verkligen svårt som igen dimridå.
som du vill gå. I samma dröm är sikten fri, och det vi gör är allt vi har. Men vi blir tomma inuti om vi gör gott och av ett slag. I samma dröm väcks vi till liv, och hela bilden ligger klar. Där framför dig ändå, minns varför du kom. Håll i min nät kvar. På din väg finns fler som ska åt samma håll. Alla har en roll. Just att alla finns med i samma dröm. I samma dröm är sikten fri. Samma dröm, Mats Clausen, tillsammans med Bjarne, var lite solister i den här underbart härliga låten. Tvåans lyckonummer, det är 1 000 kronor att vinna. Titta här vad ni kan vinna förresten. Mm, nu handlar det om 1 000 kronor julmat. Över 2800 butiker finns det att välja i. Ja, det kanske är så att ni har köpt all julmat nu, men den här presentkorten på 1 000 kronor gäller ju även framöver. Så det behöver inte vara skinka man köper, man kan köpa vanlig mjölk också om man vill. 5 stycken fyrsiffriga slutnummer. Här kommer första. 0666 eller 5828 eller 1951 eller
3088. Och femte och sista. 6400. Just det, där har ni dem. Var du nära? Här. Ja, det Nej, det var inte så långt borta, nej. Du hade på 3100-talet i alla fall. Ja. Vi gratulerar alltså, vann 1000 kronor. Första sidan, de fyra sista siffrorna enligt med vad ni såg där. Skicka in första sidan till Göteborg. Adressen står på baksidan av första sidan. Har du haft någon tur annars, Per, på Bingolotto? Vadå? Har du haft någon tur annars från sidan att du har kommit nej, in? Nej, det har jag inte haft. Jag har fått 2500 en gång. Det har du fått en gång? Ja. Hur har det gått för dig då, Runa? Det har jag också fått. Ja. Och så lite små. Du har vunnit 100 kronor en gång. Mycket. Men rätt vad det är så nappar du ordentligt. Som ja, till exempel ni exempel på er. Vi gratulerar till er. Nu ska vi se en liten julklapp som vi ska lägga i också här. Inte 1000 kronor mat utan 25 000 kronor mat i storslamsäcken. Någon av er som har lotter ska vinna den säcken i slutet av programmet. Vi fyller den mer och mer här. Den fjärde och sista bokstaven i bingobärarebusen kommer nu. Här kommer flygplanet med L som i Ludvig. L som i Ludvig. Och då är det alltså så att alla barn mellan 0 och 12 år får vara med. Det ska vara ett ord med L på de här fyra bokstäverna. Där ser ni adresser och allting. Har ni sådana där förtryckkort så skicka in det. Det är enklast. Det är förfrankerat och allt möjligt. Men ni får alltså skicka vilket ni vill. Och nu vet vi inte riktigt vad första priset är där, förstår ni. Så det är lite hemligt. Ni har vunnit en resa den vi ska dra hem. Men det kan bli, det blir ju inte till Nordens Alperna nu. För det blir ju till sommaren som ni ska ge iväg någonstans. Men skicka in så ni är med. Och ni som hade skickat in till idag, ni har chansen på uppesittarkväll. Då ska vi dra ur den skrindan som Berra var inne med tidigare. Och de här dagen ska vi inskicka det senast den 7 januari. För där drar vi alltså premiären den 10 januari igen. Nu är det hög tid att lotta ut 25 000 kronor igen. 25 000 kronor. Ni ska ha en serie som slutar på en 7. Nu ligger vi bra till er. Och lottnummer 59 143 25 000. Eller en serie som slutar på en 0 tillsammans med 28 108. Eller en serie tillsammans med nej, serie som slutar på en 8, så är det. En serie som slutar på en 8. Och den ska vara tillsammans med 10 992. Sen kommer det en serie som slutar på en 2. Och då ska lottnumret vara 41 625. Och en serie som slutar på en 6 tillsammans med 45 398. Där har ni de som har vunnit 25 000 kronor. Serie tillsammans med lottnummer. Hoppas ni är med där ordentligt och titta. Har ni vunnit 25 000 kronor. Och första sidan skickar ni till Göteborg. Rekommendera för säkerhets skull naturligtvis när ni vinner så här mycket. Ta kopior på lotter och vinna och så vidare. Allting kommer nästan fram. Men någonting kan ju förkomma. Det vet man ju att det kan vara så. En bil. Nu kommer en ny bil här. En Opel Vectra kombi. GL 1,8, djungelgrön, glaciärblå, olivgrön, metallikfärger. Sammanlagda värdet inklusive extra utrustning är 177 200 kronor. Ni ska ha en serie som slutar på en 7 tillsammans med 14 172. Det var inte långt bort ifrån vårat det. En bil. Här kommer en serie som slutar på en 9. Och då ska det vara tillsammans med 45 231. Någon av de kombinationerna betyder att ni har vunnit en Opel Vectra kombi för 177 000 kronor lite drygt. Vi gratulerar till det. Vi ska låta ut lite luckor igen där borta. Adventskalendern eller julkalendern som den heter. Nu ska vi ha julkalendern i bild, då har vi den. Där har vi den, ja. Och då är det alltså frågan om att låta ut lucka nummer 16. Lotta. Ut lucka nummer 16. Och där döljer sig en resa till Florida för två personer. Och vem vinner det? Jo, serienummer 2245. Och lottnummer 48 852. Den är såld i Växjö. I Växjö. Lucka nummer 17. Fastnat en grankvist emellan när jag tar bort den först. Lucka 17.
Resa till Bali och Hongkong för två personer. Nu börjar dessa sig. Och den går till serie 2237 och lottnummer 11805. Och den är såld i Uddevalla. I Uddevalla. Gratulerar. Nu ska vi ta några 100 000 kronors vinster. Nu var det ett tag sedan vi hade sådana. 100 000 kronor alltså. Nu gäller det. Ska vi se. Vi ska ha en serie som slutar på en sexa. Och den ska vara i kombination med 56230. Du har vunnit 100 000. Det är 12 stycken där som har vunnit 100 000 nu. Det går också bra med en serie som slutar på en åtta. Och den ska vara tillsammans med det här lottnumret 12530. Och det är 12 stycken som har den kombinationen också. 100 000 kronor. Och massor av vinster har vi kvar till den tredje delen som kommer efter det att vi har lyssnat på dansbandet, dansbandslandslaget här. Och dessutom har lite avbrott från annan information från Stockholm. Och här kommer låten som heter No Particular Place to Go. Chuck Berry-låt. Varsågoda. Mads, kom. Riding along in my automobile. Den dricker 3,5 per mil. Vad gjorde det när hon var med? I goding som hon är strax bredvid. En natt med stjärnor bara vi två. And no particular place to go. Ja, det! Och åkt omkring min nya bil. Den hade väl gått så där 80 mil. På vägen fick en flicka se. Jag sa någon fråga, hänger du med? Någonstans är vi lite kul kan få. Vi hämtar just med jord för två. And no particular place to go. Så efter en stund jag sa här som så. Vi kan väl dra ut till kärleksön. Allt eftersom kvällen är varm och skön. Men sen vi parkerat i en hals. Då satt den en säkerhetsbälte fast. Rockin' all over the world.
Tackar så mycket och välkomna tillbaka då. Rocking All Over The World heter den här inledande låten av dansbandslandslaget. Välkomna till oss. Som ni förstår nu, om ni inte visste tidigare, så håller vi på en timme längre idag. Vi håller på till klockan 22. Vi har massor av vinster som vi ska tillfredsställa er med nu som sitter med lotter där hemma. Och låt mig bara påminna om att det är bingolotter på tisdag också, uppesittar kväll med både det ena och det andra. Återkommer senare, men som ni vet det, hoppas att ni nu har spelat på rätt lotter så att ni har de röda, fina jullotterna klara uppesittar kvällen. Och har inga så skynda er att skaffa. Julkalender dags igen. Nu kommer vi öppna nästa lucka, lucka nummer 18. Och där döljer sig en safariresa i Kenya. Safari i Kenya. Och då har vi serienummer 2259 och lottnummer 36400. Just det, ja, såld i Göteborg. I Göteborg. Vi öppnar en lucka till här. Lucka nummer 19. Nu ska vi ut och kryssa. En Nordkap-kryssning för två personer. Och vem får den? Serienummer 2229 och lottnummer 50839. Såld i Solna. I Solna. Grattis, grattis. Nu är det dags att spela en rad i treans bingo. Den högra brickan. Det är alltså den bingolottofärgade brickan, va? Är det inte så? Den röda är det. Den röda brickan. Den röda brickan. Kan ju inte spela två gånger på samma. Den röda brickan alltså. 100 kronor i en rad. Bara ring när ni får bingo. Alla har lika stor chans. Det är det viktigaste. Men vi vet att det är många som ringer, så det blir väldigt tryck i telefonerna. Stå på bara. Här kommer första numret. Olof 62. 62. Niklas 40. 40. Bertil 8. Nummer 8. Gustav 46 46. Nu har jag redan en trea. Jo. Inte dåligt. Ivar 26 26. Niklas 33 33. Ivar 27 27. Bertil 6 nummer 6. Olof 75 75. Ivar 28 28. Olof 68 68. Niklas 41 41. Olof 73 73. Bertil 9 nummer 9. Nu ska jag bara ha 24.
Gustav 60, 6-0. Gustav 52, 5-2. Gustav 48, 4-8. Ivar 22, 2-2. Jag skulle ha haft 24. Det är två chanser. Niklas 36, 3-6. Bertil 15, 1-5. Bingo! Här sitter vi med våra fyror, va? Alla som har fått en rad har vunnit 100 kronor. Gratulerar till det. Har vi nu inte fått det så kan vi få två rader så småningom och tre rader. Så att den ska vi inte ge upp. Men en rad, 100 kronor. Det är ju en bra början i alla fall. Nu ska vi ta lott ut lite bilar igen. Koncentration, här kommer bilen. Opel Sintra GLS 2,2 inklusive extrautrustning 229 500 kronor. Finns i ett antal olika färger. Nu gäller det att ha en serie som slutar på en sexa. En sexa. Och det ska vara i kombination med det här lottnumret. 52 329. Alla som har det, det är 12 stycken chanser runt om i Sverige som har vunnit en sån här Opel Sintra. Gratulerar, gratulerar. Ska vi ta lite lådor? Hallå? Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Lars-Göran Forslund. Lars-Göran Forslund. Handared. Välkommen. I, ja, i Västergötland. Jajamän. Jajamän. Sandared som ligger närmast Borås, eller? Ja, just det. Ja, hur långt är det från Borås? Det är en mil väster Borås. Jajamän. Rickard, Ivar, Niklas eller Gustav? Jag tar Ivar. Du tar Ivar. Lyckopyramiden du, Lars-Göran. Jaha, det var bra. Ja, det var väl jättebra. Jaha, börjar du känna den rätta julstämningen eller är det? Jo då, det stämmer nog det. Du firar den likadant nu för tiden som du gjorde när du var lite yngre? Ja, ungefär. Ungefär så, ja. Ja. Nu har du ju chansen här. Nu får du ta hjälp. Är ni många som spelar? Ja, vi är två. Det är du och... Jag och min fru. Ja. Är ni många? Jajamän, vi är två. Nyckelpigan, regnbågen, lyckoamuletten, fyrklöven. Varsågod väl. Jag tar fyrklöven. Du tar fyrklöven nu. Ja, jag bjuder dig 70 000 också. Så är det juletider. Ja, jag är nyfiken om mig, så det är du, ja. Ja. Vad gör du annars? Ja, jag är pensionär. Du har blivit pensionär? Ja. Har du bra på dagarna, tycker du, eller är det långsamt? Nej, för tusan, jag har bra att göra. Du har aldrig haft så mycket att göra? Nej. Nej. Då kommer fyrklöven. Ja, då. En Opel Vectra. Ja, det låter bra, du. En Opel Vectra, du. Ja. Och vi ska se vad det står på den här. 1,6 fyrdörras, 158 900 kronor. Och så är du välkommen hit i vår premiär den 10 januari. Hämta din bil. Jaha, tack. Gratulerar. Ja, tackar. Hej då. Ja, hej. Hej, hej. Hallå? Hallå? Ja, hallå. Vad heter du? Jonny Pettersson. Från? Borlänge. Från Borlänge i Dalarna. Ja. Och du är dalmas, det hör jag. Ja. Ja. Är du född där också? Ja, jag är född i Ludvika. Du är född i Ludvika? Ja. Och mellan Ludvika och Borlänge är det tre mil? Ja, 3,5. 3,5, ja. Då har du att välja ett nummer på din låda här. Ja. 1, 2, 8, 10, 11, 12 eller 15? Jag tar 13. Du tar 13 har ju gått. Den nämnde jag ju inte. Jag läste upp 7 nummer men inte 13. Jaså. 1, 2, 8, 10, 11, 12, 15. Ja, jag hörde fel. Jag tar 15 då. Du tar 15, ja. Vad gör du annars på dagarna då? Ja, jag är arbetslös. Hur är du? Ja. Svårt att hitta någonting? Ja. Är det någonting du känner dig på gång eller? Nej. Nej. Det är dåligt. Det verkar som du har gett upp. Nej då. Nej, men
Man får kämpa på. Ja. Ska du åka Vasaloppet? Du håller väl på att träna för det i alla fall? Ja. Ja. Du åker Vasaloppet? Nej. Men du tränar ändå? Ja, det händer väl. Ja, det är bra. Nu kommer 15. Ja. Bensin med mera. Ja. Och det där med mera är ju viktigt, för det finns ju lite av varje där. Ja. Du har vunnit ett kontokort med 5000 kronor. Jaha, tackar. Och dessutom har du vunnit 10 stycken biltvättar. Det är ju alltid bra att ha det också. Ja, det kan behövas. Och sen ska du bättra på dina 5000 med 10 000 till. En resa för två till Rom eller en resa för två till Paris. Ja. Vad skulle du vilja komma? Ja, ta någon i Rom. Du vill helst i Rom? Ja. Vi ska se om du kan komma till Rom. Du får åka till Paris, du. Ja, det duger det. Det är inte fel. Nej. Vi gratulerar. En resa till Paris plus 5000 kronor bensin med mera. Ja, tackar. Hej då. Hej då. Hej. Hallå? Ja, hallå, Loket. Hej du. Vem är du? Jag var Walter Linder där. Från? Umeå. Från Umeå? Ja. Bor du mitt i stan? Ja, det kan man säga. Ja. Hur har ni? Har ni någon snö? Ja, det är lite grann bara. Det är mest is. Det är mest is? Ja, det har ju töat så mycket så att det är bara så. Är du vintermänniska eller sommarmänniska? Är någon vintermänniska. Du gillar lite kyla och sådär? Ja. Ja. Jag ska åka upp nu till jul upp till fjällen. Det ska du. Ja. Innan vi pratar med er, välj ett nummer här så de kan hitta en film här som passar dig sen. Ja, vi tar letan. Nummer ett ska då här uppe, ja. Jaha, du var någonstans i fjällen åker du till? Sorsele. Ja. Har du släkt och vänner eller hyr ni en stuga eller hur går det till? Ja, det har ju min barndomsställe där uppe. Det är ditt barndomsställe i Sorsele? Det är som vi åker upp till Alpidan där. Oj. Det är härligt fint klimat där uppe. Ja. Vilken större stad ligger närmast Sorsele? Ja, det måste bli Lycksele då. Vad sa du? Lycksele. Lycksele, ja. Ja. Nu la hon sig i det där. Vad sa hon? Tärna. Tärnaby? Nej. Det är Lycksele. Ja, det är Lycksele. Ja. Nu ska du välja ettan här och du redan valt och nu ska vi öppna. Och se om det kan bli en resa upp till fjällen. Ja, vad härligt. Ja, så det tycker du? Ja, gud. Stegen, Walter. Stegen. Stegen. Nu får ni koncentrera er. Kaffe för ett helt år. Och en resa, förstår du, som jag återkommer till sedan. Ja, tack du. Och dessutom kan du vinna resor för 3 eller 10 000 kronor. Och får du rätt där fortsätter du mot en diskmaskin eller disk, tvättmaskin, torktumlare. Får du rätt där kan du vinna kläder för 10 000 kronor. Eller mat för 25 000. Och får du rätt där så fortsätter du upp till översta steget och vinner du en bil. En Opel Corsa Swing. Nu tar vi det lite försiktigt här, ser du. Ja, Loke, nu får jag bara lugna, vet du. Nu får jag lugna, ja. Ja. Är det frugan som sitter med också där eller? Ja, det är det. Ja. Nu börjar vi här nere då. Tack då. Och det här har du alltså vunnit kaffe för ett helt år. Men dessutom en resa till cappuccinons hemland, Italien, för två personer. Oj. Börjar vi lite lätt det. Oj. B eller C. Resa för 3 000 den ena och 10 000 den andra. Ja, vi tar C. Vi tar 10 000. Vi tar C. Ja, 10 000 kronors resa. Ja, tack. Nu blir det lite svårare. För nu är det en nit med i spelet. David, Erik, Filip. I den ena finns det en diskmaskin för 7 000. I den andra finns det diskmaskin, tvättmaskin och torktumlare för 24 000. Och så är det en nit, den tredje. Vilken väljer du? Ja, jag tar Filip. Får du rätt så får du fortsätta. Du tar Filip. Ja, tack. Full pot. Diskmaskin, tvättmaskin och torktumlare. Men gud, det är himmelen. Det är ju inte klokt det här, du. Nej, det är inte klokt. Nu fortsätter vi. Och nu blir det värre, för nu är det två nitar. Gustav, Harald, Ivar, Johan. 10 000 kläder i den ena, 25 000 mat i den andra och två nitar. Ja, Harald. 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 Ja. Nu kommer det. Kläder för 10 000. Och nu har vi översta steget. Och där har vi en Opel Corsa Swing i två utav de lådorna där. Kalle, Ludvig, Martin, Niklas eller Olof. Och så är det tre nitar. Ja, då tar vi Martin. Nu tar vi Martin. Ja, nu måste vi lugna ner oss.
Nu får vi lugna ner oss med Martin, ja. Ja. Nu kommer Martin. Jäklar. Va? Ja, vad skönt, ja. Ja, det tycker du, ja. Ja, det tycker vi ska jag. Det är se här. Ikväll. Vi ska se vad du skulle ta där. Där hade vi en ny. Där hade vi en bil. Ludvig. Ja. Niklas hade vi en bil också. Men du har alltså vunnit sittunderlag, t-shirt, vindjacka, friluftsservis, kläder 10 000, diskmaskin, tvättmaskin, torktumlare, resa för 10 000, kaffe för ett helt år, en resa för två till Italien. Tusen, tusen tack. Gratulerar, Walter. Tack du. Hej då. Hej då. Hej. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Margareta Gustafsson, Norrköping. Från Norrköping, i Östergötland. Ja. Vi tar en liten tomtegubbe här till dig, ser du. Ja, tack. Ja. Och då, Margareta, är det din tur att välja 2, 8, 10, 11 eller 12? 10. 10 här borta, ja. Har du varit ute och promenerat någonting idag, eller? Ja, det blev en liten promenad. Ja. Bara gått runt för att fördriva tiden och få lite luft? Ja, eller? Just det. Inte gjort något särskilt? Nej. Tagit lugnt. Tagit lugnt, ja. Men nu gäller det. Ja. Nu kommer tian. Hästen! Hästen, Margareta! Va? Det var väl inte helt fel. Är du intresserad utav... Nej. Inte ett dugg? Nej. Har du varit och sett en travhäst någon gång? Aldrig. Nu ska du till Solvalla på onsdag, ser du. Och du förstår att i onsdag så var det Arne Larsson, han satt ju i soffan här bredvid mig förra veckan, som vann hästen. Och den hästen heter Nickel, körs av Åke Svanstedt och leder in på upploppet här nu. Och 50 000 tar Arne om Nickel vinner. Men nu kommer Jim Frick med en utanpå här, ser du. Som är precis en halv nos före Nickel. Så det betyder att Arne då fick 25 000 kronor, grattis Arne till det förresten. Och det betyder, förstår du, att din häst som är den här, titta ska du se. Den här heter Mercy Sapristi. Så ja, det kan jag. Ska köras utav Per Lennartsson, som har haft ett fantastiskt år på Solvalla och har bra chans. Hästen har nummer 5 i sista V5-loppet. På tisdag går de tävlingarna. På tisdag. Du hinner väl åka på tisdag, va? Ja. Nu det låter väldigt översvallande. Ja, det går nog bra. Nej, vi får kolla upp det där, hur det ska gå till, du. Ja. Det är så att travet är på tisdag. Och Per kör alltså nummer 5 där. Och vinner den hästen vinner du 75 000 kronor. Ja, det låter bra. Ja visst, och det minsta du kan vinna är 10 000 kronor. Ja. Det är ju bra det också. Ja. Visst. Gratulerar och lycka till på tisdag. Ja. Hej då. Tack så mycket. Hej. Hej. Nu, Runa, är det du. Jaha. Vad ska vi ha? 11. Du hade bespetsat dig på hästen, va? Ja. 11 ska du ha. Får jag fråga dig bara där, Runa. Är det så att julen i Åland eller på Åland firas på annorlunda sätt än i Sverige? Nej, det är ganska lika. Det är lika, ja. Ja. Finns det någon julmat på Åland som inte vi har? Ja, vad ska jag då säga? Nej, rotlåda. Rotlåda? Ja. Vilken tur att vi inte har det. Rotlåda. Ja, det är gott. Det är gott. Vad ska du äta på jul? Rotlåda. Men det är säkert jättegott, men ja. Det låter lite ovant. 11 öppnar vi nu här. Ja, tack. Lycka till. Men numera bor Runa i Luleå. Kläder? Ja. Ja. Nu närmar sig årets festligaste period, ser du. Dags att köpa fina kläder, och det ska man ju alltid ha. Men här finns det kläder både till fest och vardag. 15 000 kronors presentkort har du vunnit. Det finns 100 butiker från norr till söder att välja. Och dessutom får du en utomordentligt härlig, glittrig topp till dig själv. Är någon med det här idag? Ja. Vem är det? Ja, det är en kille. Är det en kille, ja. Ja. En kille. Då får han ha ett paket med skjorta, slips och tröja också. Tänk när ni kommer ut där, du med din glittriga topp och han med sina fina grejer. Grattis! Grattis! Koncentration. Arvingarna har haft många fina låtar som har gått bra på Svensktoppen, men de har aldrig legat etta på Svensktoppen tidigare, men nu har det hänt. Lasse Larsson har ställt sig vid mikrofonen, lättare sagt satt sig. De andra står bakom. Vi ska lyssna på De ensammas promenad. Det var den allra sista dansen. Klockan närmade sig 2. Jag var för trött för att
att ta chansen och att fråga någon lov. Sist i kön till garderoben stod jag och tänkte för mig själv. Hur många är det som står här och väntar som får gå ensamma en kväll? Det här är en sång till alla dem som aldrig vill ge upp, som vågar börja om på nytt igen. Det faller ett regn och allting är så lugnt på vägen hem. Där går fler än jag på de ensamma frågor söker svar. Det är så mycket som man saknar när man lämnas ensam kvar. Så när lördagskvällen kommer, ja då försöker man igen att hitta någon att dela sitt liv med, om så bara för en kväll. Det här är en sång, en sång till alla dem som aldrig vill ge upp, som vågar börja om på nytt igen. Det faller ett regn och allting är så lugnt på vägen hem. Där går fler än jag på de ensammas promenad. Det här är en sång, en sång till alla dem som aldrig vill ge upp, som vågar börja om på nytt igen. Det faller ett regn och allting är så lugnt på vägen hem. Där går fler än jag på de ensammas promenad. Där går fler än jag på de ensammas promenad. Det där är ju en fantastisk låt, inte undra på att den ligger etta på Svensktoppen. Och de här musikerna vi har här ikväll, alltså från 9 olika dansband, hade inte varit sådana toppmusik, tänk de hoppar in här och kompar och trallar med i en låt precis som om de inte hade gjort annat. Annars är det bara Arvingarna som framför den i vanliga fall. Här gjorde de tillsammans med hela gänget här. Det var trevligt. Ska bara säga till Margareta där i Norrköping. Du ska inte åka till Solvalla på tisdag. Utan du får komma någon gång efter jul sedan. Utan du ska sitta och titta på tv och gå för din häst där. För att efter vi är färdiga på uppesittarkvällen på tisdag så kommer travet från Solvalla direkt efter oss klockan 23. Och samma häst som nu Margareta vann kommer en att vinna på uppesittarkvällen också. Så det blir två som ska hålla tummarna för den Mercy Sapristi som Per Lennartsson ska köra. Nu är det treans lyckonummer. Treans lyckonummer. Titta vad ni kan vinna. Ja, här vinner du kläder. Kläder för alla tillfällen. Och nu när det lackar mot jul vill man ju vara lite extra fin när man ska gå på fest. Dricka lite glögg och kanske sväva runt i ljuva smäktande vallstolar. Eller bara umgås, såväl stor som liten. 1000 kronor kläder, lycka till. Samma sak här alltså, 5 stycken fyrsiffriga slutnummer på i lottnumret, oavsett serie. Första kommer här, 1000 kronor kläder. 4535. Andra, 6154. Tredje, 2504. Fjärde, 0822. Och femte och sista kläder, 1000 kronor. 1739. Där har ni alltså de 5 fyrsiffriga slutkombinationerna. Har ni nått dem, 1000 kronor kläder, skicka in första sidan till Göteborg. En liten julklapp i storslamsäcken. Och nu är det kläder 25 000 som ska i här också.
En ska vinna rubb och stubb här så småningom. Och det kan bli precis vem som helst. Precis vem som helst. Nu ska vi gå till lyckopyramiden. Nu har vi ju alltså gjort slut på de här tre stycken. Nu ska vi lotta ut de tre återstående där. Där ser ni dem. Ta nu och fundera. Nyckelpigan, regnbågen och amuletten. Och vi ska börja med. Vi börjar alltså alltid att lotta ut uppifrån. Det vill säga nyckelpigan. Och där döljer sig en Opel Corsa Echo. En bil alltså. Vem ska vinna den? Jo, serienummer. 2238, 2238, lottnummer. 24674, såld i Gällivare. Gällivare. Så tar vi nästa och det är regnbågen. Och där döljer sig våra lyckonummer. Våra lyckonummer. Nu gäller det, nu ska jag spela på ett hjul här förstår ni. Ska vi göra det först och se ja. Nu börjar vi alltså med guld och silver. Det är 5 000 för varje. Hamnar det på en nolla är det alltså 50 000. Hamnar det på en etta är det 5 000. Så lägger vi ihop samtliga fyra. Nu är det chans här. Guld och silver. Titta där. 50 000 guld och silver. Vi går till mat. Fem gånger det hamnar på. Här blir det en riktig kanonvinst. 8 gånger 5 är 40. 40 000 mat. Då har du 90 000 redan. Vi går till kläder. 5 gånger det hamnar på. Ooh. 40 000 kläder också. Vilken vinst vi är på väg att få här. Och så ska vi ut och resa också. 5 gånger det. Nu ska vi ut och resa. Och det blir en resa för... 5 gånger 5 är 25 000 kronor. 155 000 kronor är den världen här nu sammanlagt i guld och silver, mat, kläder och resor. Och vem vinner den? Titta här. Serienummer. 2253. Och lottnummer. 57 577. Såld i Borås. I Borås. Och den sista här. Lyckoamuletten. En Saab 9000. En Saab 9000. Och den vinns utav serie 2167 och lottnummer 47 613. Såld i Utansjö. I Utansjö. Nu är det hög tid att spela två rader. Två rader i treans bingo. Och nu gäller det alltså att få dem på vilken ruta som helst, dock på samma bricka, det är viktigt. Då ska vi lägga ut dem, får vi se vad som har gått här på en rad tidigare. Kommer strax, ja. Jag får flytta mig lite försiktigt bort. Nu är det alltså 200 kronor för två rader alldeles strax här. Och det kan jag väl säga som en liten parentes här nu när vi ändå är inne på det, att i nypremiären sedan till nyår den 10 januari så kommer vi inte att fortsätta att spela det här med två och tre rader, utan där vinner man 500 kronor i treans bingo på en rad. Och sen har vi ett lyckotal som vi faktiskt ska praktisera och visa hur det går till uppesittarkvällen i andra bingon, så ni får klart för hur det går till. Där kan man vinna dubbel vinst, men vi slutar alltså med detta lite krångliga för många att spela två och tre rader. 500 kronor för en rad. Och inget dattande med det. Och det kan bli 1000 kronor. Hur har vi nu då? Där har vi dem. Nu gäller det två rader vilken ruta som helst. Och det handlar alltså om 200 kronor. Här kommer nästa nummer. Niklas 43 43. Ni ringer så fort ni får två rader. Ta med brickan till telefonen. Så att de frågar alltid efter nummer och grejer där. Gustav 59 59. Olof 70 70. Bertil 3 nummer 3. Bertil 14 14. Niklas 34 34.
Olof 7474. Gustav 4747. Ivar 2929. Ivar 2525. Bingo! Det var det bingo både här och där. Alla som har fått ihop två rader har alltså vunnit 200 kronor ur kontanta pengar. Gå in i vilken affär som helst som säljer lotter och hämta ut era pengar. Och köp nya lotter förresten till uppesittarkvällen på tisdag. Då börjar vi klockan 7:30 och håller på till klockan 11 på kvällen. Och återkommer tre sedan. Nu ska vi lotta ut resturen först. Det handlar alltså om resor. Titta här. Ja, nu är det 5000 kronor resor att vinna. Välj nu en resa som passar just dig. Kanske Indien, landet som med sin mångfald ständigt ger nya saker att upptäcka. Till och med lite romantik i solnedgången. Eller välj en kryssning till Grönland med sina mångtusenåriga isberg, glittrande fjordar och kontrastrika landskap. Ja, valet är ditt och du hittar säkert något som passar. 5000 kronor. Lycka till. Och nu måste man ha hela lottnumret, alltså inte bara de fyra sista siffrorna, utan hela lottnumret oavsett serie 5000 kronor. Första kommer nu. 24 766. Andra. 56 612. Tredje. 24 581. Fjärde. 30 417 och femte och sista. 35 832. Något av de fem nummerna betyder 5000 kronor resor. Första sidan skickas till Göteborg till Bingolotto här. Och adressen finns på baksidan av första sidan. Enkelt och smärtfritt att göra det. En julklapp till vår storslamsäck. Julklappsäck. 25 000 kronor resor ska jag lägga i. Här har vi den. Den fylls mer och mer, mer och mer. Vem ska vinna den förresten? Nu är det hemliga lådor. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Agneta Söderlund. Från? Järved. Järved. Ja, det ligger strax utanför Örnsköldsvik. Ja, det gör du väl va? Ja. Det finns väl någon bra utförsåkare från Järved, gör du inte det? Någon som slalomåkare? Jag känner inte igen någon sån namn. Nej, det kanske inte finns. Det är kanske jag som får efter något annat där. Från Övik, välkommen. Ja, tack. Järved. 2, 8 eller 12? 2. Nummer 2. Och någon snö har ni inte? Nej, inte så speciellt mycket. Det är väldigt isigt här ute. Lite grann, kanske sådär puder. Ja, nej, det är inte heller. Inte ens det. Har du varit och sett Höga Kustenbron? Nej, inte ännu. Nej, men det är en fin bro tycker jag. Jag var och tittade för det här om dagen och den smälter väl in. Vad tycker du? Ja, vi har tänkt på den en extra tur bara för att få se den faktiskt. Mm. Har det varit mycket debatt om den här bron där uppe eller? Nej, inte vad jag har märkt. Nej. Nu tar vi två. Ja, då ska vi se. Mat! Ja, perfekt. Ja, visst. Nu i juletid är det gott att ha lite mat. Ja. 10 000 kronor i ett kundkort med det. Handla mat för någon av de 2 300 butikerna ser du. Och så är det ju fint att du bor i ett sånt område för det kommer väl till pass det du får ytterligare här. För du får nämligen en komplett längdskidsutrustning. Underbart. Skidor, stavar, pjäxor och inte minst väskan med vallan i. Specialframtagen till dig. För du kommer att behöva det för du ska nämligen starta i Kortvasan. Vasaloppet. 30 kilometer mellan Oxberg och Mora den 25 februari. Underbart. Ja visst. Två personer får ni åka där. Och resa tog tur och retur till Mora. Tack så mycket. Och jag ska säga det att det är med Kortvasan. Man kan säga att Kortvasan hänger ihop lite grann med kort som det här livsmedelsföretaget har. Men man kan vara med och kalla det för Kortvasan. Alla är välkomna att åka den 25 februari. Det är bara att ringa. Det finns speciellt telefonnummer och kolla upp det där. Och man kan få lite information om det. Vi ses kanske då du. Ja. I spåret. Hej då. Ja, hej då.
Vi har ju lite CD-skivor idag också förstås. Då har vi inte mindre än 3 stycken. 4 stycken med jackpot 9. Vi har Flamingos, vi har Arvingarnas och vi har Dansbandslandslagets plus jackpot 9. 4 CD-skivor till alla som får lådor och grejer. Det är bra. Hallå? Hallå. Vem är du? Svea Pettersson. Hej på dig, Svea. Hej. Var ringer du från? Östervåla. Östervåla? Ja. Uppland? Ja. I Uppland, ja. Ja. Jajamän. Var exakt ligger det? Ja, vad ska jag säga, mellan Uppsala och Gävle. Ja, efter vägen upp där. Ja. Ja. 8 eller 12, varsågod och väl. 8. Nummer 8. Östervåla, det låter så härligt tycker jag. Ja, det är härligt. Ja, visst är det så. Det är lagom stort, va? Ja. Är du nästan född på plats? Nej. Var kommer du ifrån? Från Hallstahammar. Ja, en bit ifrån i Västmanland. Ja. Nu du, Svea. Är julstöket klart? Ja, nästan. Ja, det finns ju ett par dagar kvar. Du ska ju vara ledig på tisdag kväll, det vet du. För då ska du spela. Då ska du spela. Ja då. Klockor. Klockor har du vunnit. Oj, vad bra. Ja, visst. 4 stycken. 2 för fest och 2 vanliga sportiga klockor. Mycket eleganta, 2 utav de andra är sportiga klockor. Och det finns en klockkedja med 300 butiker runt om i landet. Dessutom har du vunnit en resa, förstår du. För du måste ju se hur lång tid det tar att åka så du tar på dig klockorna. Fram och tillbaka till Rom har du vunnit för 2 personer. Åh, tack så hemskt mycket. Gratulerar, Svea. Tack så hemskt. Tack så mycket. Tack. Hej då. Hej. Det är en fin resa det till härliga Rom, allt vad det finns. Hallå? Hej. Hej. Vem är du? Jag heter Daniel. Var ringer du från? Kalmar. Kalmar? Ja. Daniel är från Kalmar. Nu ska du få 2 små tomtar som är i snön där på din låda. Och det är 12:an du ska ha, Daniel. Ja. Är ni många som spelar där? Ja, 3 stycken. Det är du och? Mamma och pappa. Ja. Hur gammal är du? Hur många år? 12 år. Ja, 12. Ja. Ja. Nu ska, har ni skollov? Har ni redan lov nu, va? Ja. Ja. Hur länge då? Till 7 januari. Ja. Tycker du att det är fint med lov? Ja. Ja. Ska du göra något särskilt? Bara leka med dina kompisar, eller? Ja. Ja, det är bra det. Vad ska du bli när du blir stor? Nej, jag vet inte. Om du fick välja vad du ville, vad skulle du vilja bli? Kung för en dag. Kung för en dag, sa du det? Kung för en dag, ja, det är inte dumt. Det räcker nog att vara det en dag som man fått ihop tillräckligt för livet. Ja. Det är bra, Daniel. Nu gäller det. Har du önskat dig julklapp någonting? En dator. En dator. Får du en sån nu till pappa och mamma eller? Nej, det vet jag inte. Nej, nu ska vi se vad du får här. I köket du. Det var väl roligt. Ja. Vi ska se. Ja, säger du. Du har vunnit en hel uppsättning av moderna köksprylar du. Ja. Wokpanna, pasta, set, knivar, kok och stekkärl och mycket annat till för 7000 kronor. Ja. Dessutom ett presentkort på 10 000 kronor och handla valfria produkter för den stora järnhandelskedjans butiker. Och jag tror att man har ett samarbete med en jättefin sportkedja också, så det finns allt möjligt för dig. Ja. Och dessutom, för att du ska kunna laga riktigt god mat till mamma och pappa, får du ett presentkort på 5 000 kronor att köpa mat för. Ja. Det var väl bra? Mm. Är du bra på att laga mat? Ja. Det tror jag inte. Jo. Kan du laga något? Ja. Vad då för något? Spaghetti och köttfärssås. Titta det, du spaghetti och köttfärssås för 5 000, då blir mamma och pappa jätteglada. Ja. Hej då! Hej då! Hej då! Då ska vi ta och lotta ut 100 000 kronor. 100 000 kronor. Och det gäller att ha en serie som slutar på en 3 tillsammans med lottnumret 29 821. Där har vi alltså de som vinner 100 000 kronor denna gången. Och vad döljer sig här? En julklapp till storslamsäcken. 100 000 kronor. Den lägger vi här. Det är en som, tänk om det blir någon av oss. Ja, det kan det bli. Det vet man aldrig vem det blir. Nu kommer Dansbandslandslagets paradlåt. Mina damer och herrar, goa gubbar. Här har ni ett härligt svängigt tjej som på sin lyra har en extra sträng.
charme ever born. Ja, det kan vi väl allesammans instämma i. Goa gubbar allihop, dansbandslandslag. Vilket drag, de gör det fantastiskt bra, det får man ju säga. Nu ska jag bara säga här, nu ska jag dra gäster här, förstår ni, till nästa gång. Men det är inte till uppesittarkväll, utan det är till premiären den 10 januari nästa år. För nästa gång vi spelar är det alltså tisdag, då är det juluppesittarkväll. Och då börjar vi klockan 19.05 med en film ifrån den här resan som de där 350 resenärerna gjorde som vann jorden runtresa här. Med flygplan eget sådant. Och den kallar vi alltså Jorden runt för 30 kronor. En film på 25 minuter ungefär från den resan kommer vi att visa. Klockan 7:30 börjar Bingolotto. Och då blir det alltså juluppesittarkväll. Och det blir smällkarameller, det blir julklappar, det blir säkert mycket överraskningar. Och sen har vi då en jättekavalkad av artister. Tito Beltran ska sjunga tillsammans med Göteborgs gosskör. Vi har Eddie Oliva som kommer att sjunga. Både julsånger i italienska slagen naturligtvis. Vi har Dana Dragomir med sin underbara tvärflöjt. Vi har Lotta Engberg som ska visa upp sig. Från en annan sida är vi vana att se henne. Och vi har mycket annat smått och gott. Det är juluppesittarkvällen alltså på tisdag kväll. Vi börjar klockan 6:55 med den där jorden runt för 30 kronor. Och sen fortsätter vi klockan 11 på kvällen. Var med där. Vi ska njuta, vi ska ta hand om varandra, så absolut var med. Och det är lite roligare om man har en bricka också. De har ju chans att vinna lite grann också. Annars kan man säkert se och njuta av detta utan brickor också. Men köp brickor så ni är med på allvar. Däremot ska vi nu låta fram vem som får komma hit, förstår ni. Vår premiär den 10 januari. Och den drar vi ur den här turnan. Vilken vi kommer att använda uppesittarkvällen, men inte till gäster utan ett annat smått och gott. Vi kommer att låta ut. Du är välkommen den 10 maj. Inga-Maj Blomqvist, Bergstigen 8 i Lödöse. Välkommen. Här har vi en till som skickar in företagsjakten och är välkommen hit som gäst. Kerstin Giuliano tror du heter. Giuliano, Dagkåpevägen 41 i Skövde. Och den tredje och sista gästen, premiären den 10:e, då har vi också anledning att hälsa välkommen. Helene Winberg, Fockgatan 8 i Lomma, nere i Skåne. Mycket välkomna. Och då har vi lite nyheter, förstår ni, som vi ska ta och gå igenom på juluppesittarkvällen också. Men vi spelar alltså inte vidare till 2-3 rader, vi spelar 500 kronor på en rad. Vi har ett lyckotal. Får man det vinner man dubbel vinst både på ettan, tvåan och treans bingo.
Vi har väldigt mycket nyheter, extra lådchanser, hemliga vinsten och ett nytt trippelchanshjul. Vi tycker kanske att det har varit lite krångligt där vi har haft den här hösten. Kommer att ändra det till ett mycket enklare och förhoppningsvis för alla mycket bättre hjul. Och artistmässigt, titta här. Ingmar Nordström med sin underbara saxofon. Ingmar Nordströms orkester har återuppstått efter ett antal års bortvaro. De är våra premiärgäster i Bingolotto den 10 januari. Och Dana Dragomi spelar ju inte alls tvärflöjt, hon spelar panflöjt. Det är väldigt skillnad det. Mycket fint, det vet ni. Nu ska vi låta ut lite Opel Fronterer, det handlar om bilar igen. Och det är tre stycken sådana vi nu ska låta ut. Och de är värda inklusive extra utrustning 254 000 kronor. Serienummer 2181 och lottnummer 17 704 såld i Ullared. Serienummer 2229, lottnummer 36 019 såld i Stockholm. Och serienummer 2202. Lottnummer 19660 såld i Järfälla. I Järfälla. Och ni som vinner bilar, ni ger det till känna här. För ni ska ju hit och hämta dem. Inte nu på uppesittan, men den 10 på premiär. Nu tar vi de sista luckorna för idag. Eller kanske kommer någon mer ytterligare här. Nu gäller det alltså adventskalendern igen. Nej, det är bara en vi har kvar nu. De andra fyra, 21, 22, 23 och 24, lottar vi ut på tisdag juluppesittarsändningen. Lucka 20. Vad är det i den? Aktieportfölj för 50 000 kronor. Aktierna går ju lite upp och ner här nu. Det är spännande. Här kan man tjäna ytterligare. Men 50 000 är de värda nu när du får dem i alla fall. Och du som får dem ska ha serienummer 2191. Och lottnummer 13 800. Sex. Den är såld i Asarum. I Asarum. Aktie på följ 50 000 kronor. Och titta, det har kommit en julklapp här också. Aktie på följ 50 000. Den ska vi ner här i storslamsäcken. Nu åkte den ner också. Det stiger, det stiger, det stiger. Och nu stiger det också med värdet. För nu spelar vi om 500 kronor. Treans bingo, tre rader. Från och med nästa år så räcker det med en rad för att vinna 500 kronor. Men nu gäller det alltså tre rader, oavsett vilken ruta, huvudsaken är på samma bricka, 500 kronor för det. Och det är bara ni som får tre rader som ska ringa. Och här kommer nästa nummer. Bertil 11, 1-1. Gustav 50, 5-0. Nu fick jag en rad. Det blir inga fler, jag ser det. Ivar 30, 3-0. Olof 66, 6-6. Olof 61, 6-1. Ivar 20, 2-0.
Niklas 31, 31. Niklas 37, 37. Bingo! Nu var det tre rader, nu fick jag två rader. Hade jag bara två kvar där. Alla som har fått tre rader har alltså vunnit 500 kronor. Kontanta pengar i vilken affär som helst som säljer bingolotter. In och hämta dem bara. 500 kronor. Innan vi tar och spelar lite grann på färgfemman som det går ut på nu, så ska vi lotta ut fyra stycken Opel Fronterer igen. Fyra stycken underbara bilar värda 254 000 kronor. Serienummer 2211 och lottnummer 50215. Serienummer 2248 och lottnummer, tack för det, 52078. Den första är såld i Kalmar där, den andra är såld på Gotland i Klintehamn. Så kommer den tredje, serienummer 2233 och lottnummer 30579, såld i Uppsala. Och den fjärde och sista, serienummer 2224 och lottnummer 44315, såld i Kiruna. I Kiruna. Gratulerar vi till den också. Och kan ni tänka er, vad är det som har kommit här? En julklapp. En Opel Frontera ska läggas i den här säcken också. Nu är den proppfull. Nu är den proppfull. Den ska vi låta ut så småningom. Men nu ska vi spela lite grann på färgfemman. Det brukar ju vara ganska intressant det. Där står den. Bosse Håkansson, är du med? Ja. Ifrån Särna. Tänk. Välkommen. Tack. Hur är det? Jo, det är bra. Är det spännande? Nej, inte än eller? Inte än, nej. Har du förberett ordentligt när du har gått igenom vad du ska ta för nummer? Ja, sånt bryr man sig inte om. Nej, det blir det blir. Ja. Du Särna, det är ju Särna Hedlund naturligtvis för hela skidvärlden nästan. Jo. Kände du honom eller? Ja, på sätt och vis genom min pappa. De åkte ju tillsammans. De åkte tillsammans? Ja. Är den största legendaren som har funnits i era trakt i alla fall? Jo, det är det alltid. Får man säga? Ja. Är du skidare också? Nej. Nej. Nu har du att välja på 25 stycken nummer här. Och det är fem olika färger. Och så länge du får olika färger får du fortsätta. Och alla röda är bilar. Lycka till. Vad tar du? Sex. Nummer sex. Du börjar med kläder för 15 000. De kan ingen ta ifrån dig nu. Nej. Och sen väljer du? Jag fortsätter med sju. Du tar sju. Nu får det inte vara lila. Nej. Du har 25 000 tv, video och stereo. Nu har du 40 000. Och sen? Ja, åtta då. Du fortsätter raden där? Ja. Inte lila eller grön? Nej, det finns inte på den raden. Mat för 50 000 kronor, den är gul. Ja. Och så tar du nästa. Nya då. Nej, så dumma kan de inte vara, så olika färger. Det tror jag inte. Jo. Nej. Lila, grön eller gul får det inte vara. Nej. Röd eller blå ska det vara? Ja, det blir röd nu. Aldrig. Den var grön. Den var grön. Ja. Då vänder vi tillbaka den. Då har du alltså vunnit, det var ju fint du. Ja. 15 000 kläder, 25 000 tv, video och stereo och 50 000 kronor mat. Ja, det är en god början. Gratulerar. Hej då. Hej, hej. Nu ska vi lotta ut vem som uppesittar kvällen ska spela hemifrån på telefon på den här. Om du har serienummer 21 55 och lottnummer 37555 och den är såld i Kolmården. Kolmårdens djurpark, låter väl härligt. Kolmården alltså. Du har alltså chansen att vinna både det ena och det andra på uppesittarkvällen. Ring nu snabbt redan på måndag så vi vet att du finns. Du. Hallå, hallå! Ja. Vem är du? Jag heter Bengt Rönnqvist. Välkommen. Tack. Var ringer du från? Från Uppsala. Från Uppsala, mitt i kärnan. Ja. Ja. Och du känner till det, Bengt? Då ja, har det. Du alltså 25 nummer och samma förhållande för dig. Vad börjar du med? Jag börjar med nummer 5. Du börjar med 5. Och du vet, du får ta sådana som har gått tidigare som vi har vänt och sådär också. Ja. Om det skulle vara så. TV, video och stereo 20 000. Då tar jag nummer 3. Då tar du nummer 3. Den får inte vara grön. Rese för 50 000 blåa. Då
tar jag nummer 4. Då tar du 4. Inte blå eller grön. En Opel Vectra GL. Tackar. Där fick du en bil. Ja, alla tiders. Vem var det som ropade till här i bakgrunden? Ja, det var en sväger som sitter närmast. Ja, det var hon som hördes bäst. Ja, vi är 4 stycken sitter här. Ja, vad trevligt. Varsågod och väl. Ja, då tar jag nummer 21. Så ska du ha gul eller lila? 21. Gul eller lila? Den var blå. Reser 10 000. Vänder vi tillbaka. Du har vunnit reser 50 000. En Opel Vectra GL. TV, video och stereo för 20 000. Och välkommen hit premiären den 10 januari. Tack så mycket. Hej då Bengt. Hej. God jul. Hej då. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Det är Jenny Sandell. Från? Bromölla. Bromölla? Ja. Mycket välkommen Jenny. Tack. Varsågod och väl. Nummer 21. 21. Du tar den direkt. Reser 10 000. Ja, tack. Och sen? Nummer 11. 11 ska du ha. Inte blå nu du. Gul mat för 100 000. Det var inte dåligt. Nej. Och sen då? Nummer 2. Inte blå eller gul? En Opel Corsa Eco. Vad vann jag? Är hela huset fullt? En bil. Väl, det var de skriker bakom det. Och vad tar du nu? Nummer 9. Inte röd, gul eller blå? Grön. Vi har video och stereo 10 000. Uh-huh. Och så en till. 15. Den ska vara lila nu så får du den också. Nej, den var grön. Då har du alltså vunnit en Opel Corsa Eco, TV, video, stereo, 10 000, mat 100 000 och reser 10 000. God jul! Ja. Hej då! Hej då! Hej då! Ja, då ska vi ta Lotta ut lite grann här igen. 2 stycken 100 000 kronors vinster har vi kvar. De kommer här. Serienummer 2204. Lottnummer 45 732. Och serienummer 2180. Lottnummer 42 151. Där har vi 2 stycken som har vunnit 100 000 kronor var. Vi gratulerar till det. Då har vi alltså lottat ut inte mindre än 50 stycken 100 000 kronors vinster i och med dem. Nu är det storslammen här, förstår ni. Titta här. Här ligger julklapparna utanför säcken. Här har vi alltså 10 000, 5 000 aktiepaket för 50 000, 25 000, 100 000, 25 000 kläder, 25 000 resor, 25 000 smycken, 25 000 mat, en Opel Frontera. Vem i herrans namn ska vinna denna nu då? Nu ska vi se. Serienummer 2249. Och lottnummer 48 637 och den är såld i Sätila, Västergötland, Marks kommun tror jag det är. Vi gratulerar till det. Och vi kommer att ha en sån här storslamsäck även uppesittarkvällen. Missa inte uppesittarkvällen vad ni gör. Vi ska nu lotta ut vem som får komma hit på uppesittarkvällen och spela på trippelchansen. Man ska ha serienummer 2173 och lottnummer 13948 och den är såld i Järfälla. Ge det till känna redan på måndag, du snälla nu, så vi får klart för oss att du finns och du ska hit och spela på den här, förstår du. En ny lott till uppesittarkvällen har du chans nu om du har de 2 sista siffrorna i ditt lottnummer oavsett serie. Om du har en lott som slutar på 46. Alla som har 46 sista 2 siffrorna i lottnumret, en ny lott till uppesittarkvällen eller till nästa år. Det väljer ni själva, men vi hoppas ni är med på uppesittarkvällen. Mikael Thyberg från Kil tillsammans med Kristina Olsson och Fredrik. Välkomna. Hej. Hej. Hejsan. Hur gammal är du? 30. Vad gör du i Kil? Nej, jag jobbar i Karlstad. Ja, vad gör du? Du chaufför. Tuta och kör, raka rör, tryck för glatta livet, 300 000 är redan givet, till och med 600 000 är redan givet. Lycka till önskar vi i Munkfors genom farmor Ruth Thyberg. Varsågod. Levi, nu trycker vi igång. Nu lägger vi ihop de här hjulen. Vi börjar med det här. Det bästa är att få stjärnan.
Ska vi helst inte ha 100 000, det blir det inte heller. Vi börjar med 500 000. En 500 000. Så stannar du det mellanhjulet där? Ska Fredrik stanna det? Nej. Nu har vi stannat mellanhjulet. 500 000. Det är väldigt fascinerande det här hjulet i och för sig, men det kanske inte är helt 100% klart vad man vinner och inte vinner. Det kommer det nya hjulet att bli. Nu hamnar du på 250 000. Då har du 750 000 och så det tredje hjulet. Där ska du helst få tre berre, för de är värda 1,5 miljoner i så fall. 500 000 styck. Den stjärnan är värd 1 miljon i det här läget. Du har alltså en stjärna. Du har 500 000 där och 250 där. Du har 1,750,000 kronor. Grattulerar. Grattis. Gratulerar. 1,750,000 kronor är alltså i hamn när det gäller trippelchansen. Och den rullar ju vidare, förstår ni, juluppesittarkvällen. Vi börjar 7:30, men vi har alltså en sändning från jorden runt resan först. Och så slutar vi klockan 23. En underbart härlig juluppesittarkväll. Missa inte det. Nu avslutar dansbandslandslaget. Tack så mycket där borta. Titta, tomtarna är där. Julen förkunnar. Tack för ikväll. Vi ses på tisdag. Hej med er. Julen är här. Fast ingenting hänt. Ett år har förflutit. Och ett nytt ska bli till. Den julen är här nu. När glömska och sorg kan köpas och säljas på templens torg. En god jul till alla. Ett nytt år är här. Och kanske en ny tid om bara vi. Hösten har sjungit och klockor har ringt att julen bär minnen, kärlek och tro. Låt julen förkunna striden är slut. Bingolotto presenterades av Statoil och Löfbergs Lila.